Jonas, kan du säga något? Jajamän, funkar det? Hör du mig, Mary? Ja, det gör vi. Hör ni mig? Jag hörs också. Ja, du hörs här.
Vi kanske ska ha ett litet KS vid sidan om. Ja, precis, precis. Ja, de sätter väl igång alldeles strax här, ska du se. Ja. Ja. Mm. Vet du vad man gör med den här meeting, den andra appen? Den har du kanske inte på telefonen, men... Det blir spännande. Ja. Där är liksom begär ordet, begär replik, begär votering. Det blir nog votering. Nej. Ska man trycka på knappen? Ja. Bara, Peter och Rolf, jag vill bara påminna om att ni hörs ut i salen. I högtalarna. Okej, perfekt. Det är perfekt att vi hörs i alla fall.
inte tryckt igång den. Så ja, nu hörs vi tydligt. Ska börja med att bara höra om alla har lyckats att logga in. Jag är inloggad, Peter. Jag är inloggad. Vad bra. Alla väntar på Rika. Jag skojar med dig, det är lugnt. Jag kan börja med att hälsa er allihopa varmt välkomna. Ledamöter, tjänstemän, besökare, åhörare. Då har vi andra omgången med vår digitala utrustning. Idag då har vi utökat och har digital närvaro av två ledamöter och kommunchefen. Och efter alla konstens regler så skulle detta fungera. Hoppas vi. Vi har ingen webbsändning idag, direkt webbsändning. Det kunde vi inte genomföra denna dagen. Kanske nästa gång. Men vi avvaktar lite. Vi har nonna som inte har kommit in än. Så vi tar det lugnt. Jag vill bara hälsa Rolf och Peter välkomna digitalt ikväll. Nu ser jag inte er, ni ser ju mig, men tänk bara på att håll era mikrofoner stängda med mindre ni begär ordet. Absolut. Jag hör det prassas lite. Mikrofon på för att lyser lite runt. Är det glömja? Funkar det för mig? Är det många kvar? Det var på en vecka. Ja. Grön ljus är från alla. Kan du se det? Jag har fått Katrine säger att Rika inte har Rika Mats och Marcus och Anton är inte här. Rika Mats är där. Ja, han är där. Han sitter där. Är han inloggad? Nej, han har honom på. Så, Rika Mats och Marcus ser jag inte. Fortfarande i fredag. Så det verkar som om att vad vi ser härifrån så är samtliga inloggade. Stämmer det där ute? Är det någon som känner dem inte är med? Rickard Mattsson, lyckas. Vi tror vi loggade in dig härifrån. Vad sa du? Han är väl inloggad där, va? Du är inloggad, Rickard. Ja, vi har fixat det härifrån. Hon är fenomenal. Ja, bra. Så. Känns det lugnt för alla? Ja, jag får ju avvakta här med Rickard om de känner. Det ska ju fungera.
Ja, Monica. Tjänstgörande ersättare ska också vara inloggade. Eller? Ja. Jo. Alla ersättare, bara jag lägger in det på tjänstgörande. Varför är Lennart röd? Nu pratar jag högt. Varför är Lennart röd? Okej. Var röstar du någonstans? Var är din son du kan rösta? Har du ingen telefon? Ingen data? Var ska en lås i rösta? Hon får rösta muntligen. Muntligt? Okej. Då röstar du muntligt idag. Du har ingen son? Var vill du rösta där? Om det blir rapportering, så får du i så fall avge din röst muntligt. Detta är ju den allmänna. Det är ju inte din inloggning. Eller hur? Nej, det är den som du också ser. Du har en kopia med dig, du har ingen sån här, va? Det som vi hade förra gången, du hade en lille padda med dig. Ja, men du ska ju ha det här. Du vet som vi gjorde med den lilla. Men du? Var är den där? Ja, då får du visa Lucy var hon hittar den där. Så får du växla dig emellan. Prova att ta den andra nu. Där uppe. Nej, där uppe. Upp i den. Så, nu är du där. Och nu ska du rösta så går vi in där. Ja, så. Nu får du gå tillbaka där igen. Så det är så du växlar med den där omgångsbilden. Därför att du har ju två sidor du har växlat. Annars ska du ha din telefon här eller en annan platta. Antingen det gör jag aldrig, du växlar dig emellan. Detta här det är vår data. Det där det är ditt som kommer hjälpa dig idag. Det är bara så du kan ta del av det som händer här ute. Så du får växla dig emellan. Om det blir en votering. Ja, då för jag till mig att vi är redo. Känns det så allihopa? Okej, okay. Yes. Där var fortfarande folk här. Där nere. Nej, men vi närmar oss. Det är någon som inte har stängt av ljudet. Kan du se vem det är när du inte heller ser? Det hör de med Ben och Blad. Är det Jonas eller Rolf? Rolf. Kan han stänga av telefonen? Eller ljudet? Han får stänga av sitt ljud. Jag kan prata med han. Rolf Lundqvist. Hör du mig? Ja. Jag hör också dig, Rolf. Det innebär att du inte har stängt av din mikrofon. Jag har. Vi hördes vidare tidigare idag här, Peter, jag och Jonas. Jag förstår inte vad du sa där, Rolf. Vad sa du, Rolf? Jag sa att ni hör mig tydligen ändå. Ja, det innebär att du inte har stängt av din mikrofon. Jag hör hur du prasslar med papporna.
Ja, trevligt ju. Ja. Kan du se om du hittar den där stäng av ljudet-knappen, om du rullar ner på din skärm? Vad sa du att? Om du scrollar ner, du tar din telefon och sen scrollar du ner och sen är det sån blipp, stäng av ljudet. Ja, men jag har på ljudet. Ja, jag vill inte att du har på ljudet, jag vill att du stänger av ditt ljud. Men jag kan inte scrolla ner på den här mobilen. Ja, Rolf, då får du vara lika tyst som en mus. Kan du det? Jag kan stänga av min högtalare. Det gör jag nu. Ja. Det är din mikrofon som ska vara avstängd, Rolf. Nu är den stängd av, säger de. Så bra. Är vi redo nu då? Är samtliga inloggade som ska vara inloggade, är vi i mål? Vad sa vi där nere, Florian? Funkar det? Han är på G. Nej. Då ska han inte logga. Ja. Men du kommer inte vara tjänstgörande ikväll, så du har ju några minuter på dig att logga in. Så jag tänker att det kan du säkert göra. Det hör jag du kan. Nå! No. Då vill jag med detta förklara fullmäktige för öppnat. Då kommer vi till godkännande av kallelse. Kungsgörelse om sammanträdet har anslagit på kommunens anslagstavla den 15 november 2021 och sänds till kommunfullmäktiges ledamöter och ersätter samma dag vart jämte tillkännagivande om sammanträdet varit infört i Helsingborgs Dagblad och Nordvästra Skånes tidningar den 19 november. Kan vi med detta godkänna kallelsen? Ja. Svaret är ja. Så är vi på punkt nummer 3. Där vi ska ha upprop av tjänstgörande ledamöter. Sådär. Då har jag noterat följande personer som närvarande och tjänstgörande på dagens sammanträde. Vivica Andreasson, Jan Karlsson, Martin Sjöström, Janet Norbeck, Joakim Sandberg, Roger Nilsen, Annika Fink, Murat Uspalchi, Åsa Holmén, Bodil Hellberg, Hans Sundström, Ronny Sandberg, ja. Johanna Chimpoero, Isabella Chanko, Bitten Mortensson, ja. Menaj Nocik, ja. Lennart Fredriksson, Otmana Tawalbe, ja. Gun Friberg, ja. Mikael Mortensson tjänstgör i Definologici ställe, Lucy Glinka, ja. Johan Bergqvist, ja. Hampus Savin tjänstgör för Marika Lindberg, ja. Peter Lindberg, Rickard Mattsson, Sten Hugosson, Jan Hennix, Rolf Lundqvist, Tony Wiklander tjänstgör för Marcus Möller, Anna-Lena Olsson, Harry Rosqvist tjänstgör för Anton Holmberg. Bland de ej tjänstgörande ersättarna så är det Ulf Söderström, Monica Glans, Nils-Göran Nilsson, Florian Bobosea och Sven Olsson. Någon som inte blivit uppropad. Jag blev uppropad. Sådär ja. Då tackar vi för detta. Jag vill bara säga, egentligen behöver vi inte svara ja när Linda ropar upp. Hon vill bara informera oss om vem som är med här ikväll och tjänster. Men trevligt att höra er ändå. Tack för detta, Linda. Då är vi nere på ärende nummer... Nej, jo, det är vi nere på ärende nummer 4. Vi ska godkänna vår föredragningslista. Jag ser här att under punkten 6 så kommer vi att få information från överförmyndarnämnden. Och här har vi besök av Josefine Persson som är överförmyndarchef. Och vi har in Ann-Kristin Sandell som är ordförande för överförmyndarnämnden. Kommer vi att lämna en rapport till oss sen? Sen under punkten 7 så ska vi också ha en rapport från AV Media Skåne. Och där har vi in Mikael Lindén som är verksamhetschef där. Det blir intressant. Under punkten 8, då har vi
ett par avsägelser att hantera från Bogomir Dodjevic och Bengt Tolstadius. Vi har även ett val att hantera i fyllnadsval till ny viceordförande i bygg och miljö. Sen har vi här, jag bläddrar fram, allting ser rätt ut. Vi har eventuellt nyinkomna frågor. Och där har vi fått in tre stycken. Vi har fått in en från Bolil Hellberg som ställer en fråga till vår kommunstyrelsens ordförande Ronny Sandberg. Vi har fått in en fråga från Åsa Holmén ställd till kommunstyrelsens ordförande Ronny Sandberg. Och så har vi fått in en tredje fråga också från Åsa Holmén Liberalerna och ställd till kommunstyrelsens ordförande Ronny Sandberg. Punkten interpellationer, den utgår då inga sådana har inkommit. Och sen har vi anmälningar och delgivningar som vi har fått in. Vi har inga nyinkomna motioner. Så då frågar jag fullmäktige, kan vi med detta godkänna föredragningslistan? Ja. Svaret är ja. Då är vi på punkten nummer 5 och då ska vi ha val av 2 ledamöter och justera dagens protokoll. Jag har föreslagit på fredag den 3 december klockan 13.00. Jag har fått in 2 förslag på justerare. Det är Menait Nocik och det är Harry Rosqvist. Kan fullmäktige godkänna dessa? Ja. Tack så mycket. Då så. Då är det överförmyndarnämnden, Fyra Kör. Välkommen upp. Det ordnar vi. Ska vi ta fram till dig. Ska jag ta den här? Ja, tack så mycket och tack för att vi fick komma hit. Ann-Kristin Sandell heter jag och är ordförande för nämnden och kommer från Perstorp. Som ni känner till så är ju nämnden en samverkan mellan 4 kommuner. Och Bjuv, Klippan, Perstorp och Åstorp. Och era representanter i nämnden hoppas jag ni har koll på. Rickard Riddervall och Pernilla Nilsson. Det är nästan 2 år sedan vi var här sist. Och då var jag här med Anna-Lena Lundin. Anna-Lena valde att gå i pension lite senare, ett par månader efter det. Då berättade vi lite om hur sammanslagningen hade gått till och uppstarten med de 4 kommunerna i samverkan. Nu så har vi rekryterat en ny verksamhetschef, Josefin Persson. Och vi är väldigt stolta över den rekryteringen. Hon ska själv få lov att berätta lite om sig själv och om överförmyndarnämndens verksamhet nu och hur det är idag. Varsågod Josefin. Tack så mycket. Ja, Josefin Persson heter jag och är då överförmyndarchef. Jag har varit på min tjänst i lite mer än ett år nu och det har hänt en hel del. Dels tiden innan jag började precis men också under det här året som jag har varit på plats. En del positiva saker men en del lite besvärliga saker också. Innan jag började här så jobbade jag på överförmyndaren i Hässleholms kommun och dessförinnan så jobbade jag i Hörby kommun. Så att jag är rätt så van vid att jobba inom den kommunala världen. Och jag är jurist i grunden också tillsammans med faktiskt de flesta handläggarna som jobbar på vår verksamhet också. Överförmyndarnämnden då, ja. Vi är ju en ganska lagstyrd verksamhet. Vi har inte så mycket fria händer på att hantera saker och ting som vi vill utan vår verksamhet är väl egentligen en av dem inom hela den kommunala världen som är mest styrd utav lagtexten. Och vi är ju en myndighet också och det är det som gör att vi är så hårt styrda just av lagen. Men man kan väl säga kortfattat om vår verksamhet, om man tittar på hur den fungerar, så är det ju egentligen tingsrätten som fattar de flesta utav våra beslut och bestämmer hur, när och var vi får lov att agera. Sen så kan man säga att det är vi som gör utredningarna och det grundläggande arbetet för att det ska kunna lyftas i tingsrätten. Där vi också föreslår beslut på hur saker och ting ska hanteras, om det vi föreslår att det ska bli ett godmanskap eller ej.
Vår verksamhet då, med de här fyra kommunerna, vi finns då i Perstorp där vi har vårt kansli. Och där är vi anställda allihopa som jobbar på överförmyndaren också. Och utöver mig då så har vi 3 och 25% handläggare. Så att, och sen har vi då en administratör. Och det är väl en av de nyheterna som har hänt det senaste året, eller sen jag började, att dessförinnan hade vi 4... Ett ögonblick bara. Mm. Florian, kan inte ni vara vänliga och gå ut där ute medan vi har den här rapporten, så kan ni väl ordna upp det där, för ni stör faktiskt oss. Så ni kan väl gå gärna ut i kafeteriet och ordna där, men vad bra. Vad bra. Tack så mycket. Varsågod, tack. Ja. Tack. Ja, utöver mig då så är det som sagt då 3 handläggare på 100% och en handläggare som jobbar 25% och sen så har vi då en administratör som jobbar 100%. Så som det var tidigare så var det ju 4 handläggare som jobbade 100% och de 4 handläggarna jobbade mot varsin kommun. Så man jobbade lite grann som man gjorde innan det blev en samverkan, det vill säga en handläggare som jobbade uteslutande mot Åstorp då och ingenting annat. Delvis är det på det sättet fortfarande att det är samma handläggare som jobbade från början som också jobbar mot Åstorp. Men vi har gjort om lite grann och vi har tagit fram ett lite annorlunda arbetssätt. Och framförallt så är vi inte så strikt styrda att arbeta mot en kommun bara. Utan så som vi har gjort bedömningen också när man gjorde samverkan, det är ju att hela grunden till det här är att vi ska kunna täcka upp för varandra inom de respektive kommunerna. Innan var det ju väldigt sårbart eftersom man bara hade en tjänsteman på respektive kommun. Så det är väl en av de förändringarna som har hänt. Men jag ska gå in på det lite närmare om en stund. Väldigt kortfattat så är det ju ganska många olika lagtexter som styr vår verksamhet. Men den lagen vi arbetar med mest är föräldrabalken. Och det är den som styr nästan hela vår verksamhet. Och det är ju den som styr också när vi får lov att anordna ett förvaltarskap, godmanskap och förmynderskap. Om vi tittar lite på hur verksamheten ser ut i förhållande just då till hur det ser ut för Åstorps del. Totalt så har vi då cirka 1 000 ärenden strax däröver. Och för Åstorps del så är det cirka 265 ärenden som tillhör just Åstorp. Det är dock en siffra som inte är exakt eftersom det här kan ändra sig från dag till dag. Dels om det kommer nya ärenden eller om det är ärenden som avslutas. Och sen så kan det också vara ärenden som flyttas över från en annan kommun. Så det är rätt så dagsfärska siffror vi har här, men imorgon kan de se något annorlunda ut. Och tittar man då på det som är det vanligaste, det är ju godmanskap och där är det 137 stycken. Och sen 35 förvaltarskap. Och det är också de som är de största. Det man kan säga är ju att tittar man på hur det ser ut lite grann historiskt, men tittar man generellt i hela Sverige och lite på hur utvecklingen ser ut framåt, så är det ju tyvärr så att vi får allt fler personer som har behov av hjälp och behöver stöttning i form av god man eller förvaltare. Och de här speciellt förvaltarskapen kryper allt längre ner i ålder också. Vi har många, många fler yngre människor som får förvaltare än vad man har haft tidigare. Tittar man just på Åstorp så är här en del boenden också. Och det är många andra kommuner som då placerar här i Åstorp. Och därför så flyttas också ärendena med hit när man bor på boende här och hamnar då under Åstorps kommuns förvaltning. Men tittar man generellt på våra 4 kommuner så även om Perstorp då är den minsta kommunen så är det ju den kommunen som har flest förvaltarskap. Där är inte så många boenden men det är så det ser ut om man tittar på fördelningen. Klippan är ju den kommun som är störst i vår samverkan och där är faktiskt inte, jag tror att Åstorp är nog den som har minst förvaltarskap och Klippan kommer därefter. Så ser det ut. Sen har ni ett specialärende här i Åstorp också och det är det understa där. En god man enligt exploateringslagen. Ni har en fastighet här i Åstorp som behöver god man. Men jag tänker att det känner ni nog till för det har varit uppe här i fullmäktige innan. Och den är ju väldigt unik, den har vi inte någon annanstans.
Och som sagt, vi har då en handläggare som jobbar mot Åstorp främst. Och sen har vi en handläggare som jobbar mot Klippan och en som jobbar mot Bjuv. Och sen när det gäller Perstorp så samarbetar de här tre handläggarna med att hantera Perstorp gemensamt eftersom det är den minsta kommunen. Sen vår handläggare som jobbar på 25% arbetar uteslutande med våra årsräkningar. Och sen vår administratör. Det är vår väg in till verksamheten. Det är henne man möter när man ringer till oss eller man mejlar. Så är alltid hon som är den första kontakten som man kommer i kontakt med. Och det är också hon som löser de flesta, i alla fall lite grundläggande frågorna. Har ni frågor här nu så bara hojta till om det är något ni funderar över. För vår... När du sa boende i Åstorp, menar du det här LSS-boende? Ja. Jag kommer nog att säga, är det frågor? Jag tycker nästan du ska göra din dragning först. Ja. Sen så när det kommer frågor så får vi gå i talarstolen så alla hör. Ja. För det blir lite så. Så tar du din dragning där, så kommer frågorna. Verksamhetens mål då för 2021. Vi har haft tre mål som vi skulle uppfylla det här året. Och det är att överförmyndaren ska vara en attraktiv arbetsgivare. Det har varit väldigt stort fokus på den frågan just eftersom vi är fyra kommuner som har gått samman. Det är ingen av de här tjänstemännen som har arbetat tillsammans tidigare. Utan man har kommit från var och en kommun och har kommit in i samverkan lite efterhand helt enkelt. Sen har vi par handläggare som har gått i pension och vi har några nya som har börjat. Så att det har varit en väldigt stor punkt det här året att få alla medarbetarna att samverka och bli lite mer sammansvetsade och helt enkelt kunna samarbeta på ett bättre sätt. Och för att kunna bli en bättre arbetsgivare eller mer attraktiv arbetsgivare, en arbetsplats helt enkelt, så har vi tänkt att vi ska mäta det i en medarbetarenkät och vi har också tänkt att vi ska titta på vad det erbjuds för utbildningar på verksamheten helt enkelt. Nästa mål är då bemötande och tillgänglighet. Där vi då målet har varit att det är krav på tillgängligheten. Och det målet är då kopplat främst mot corona och covid-19. Vi har inte kunnat bedriva vår verksamhet det här året som vi brukar göra, utan vi har fått göra en hel del förändringar och vi har inte kunnat ta emot besökare fysiskt till exempel. Vi har erbjudit möten digitalt för de som har önskat och vi har inte heller haft möjligheten att man kan komma in och besöka oss när man vill, utan vi har också krävt att i undantagsfall kan man boka möten, men de måste förbokas, man kan inte bara komma in på kontoret. Och kravet på tillgänglighet, ja, dels så följer vi ju samma regler som övriga kommunen med förvaltningslagen och vad det är för krav på oss att vi ska finnas på expeditionstider. Sen har vi ju en annan instans som är över oss som beslutar och styr och granskar vår verksamhet och det är Länsstyrelsen. Och Länsstyrelsen har sagt okej, det är att den här tillgängligheten är fullt god så länge vi är tillgängliga digitalt istället och uppfyller samma krav. Sen har vi också mål under bemötande och tillgänglighet som är handläggningstid på max 2 månader. Den har vi mätt och jag ska ta fram siffrorna här. Så som det har varit tidigare, så före 2020, så hade man i genomsnitt 94 dagars handläggningstid på just Åstorp. Och det är ganska lång tid. Tänker man på de som söker hjälp och har behov hos oss så är det ju människor som ofta är ganska akut behov av att få hjälp och stöttning. Tittar man sen på hur det förändrade sig för 2020 så minskade det till 71 dagar. Och nu har vi mätt i år för 2021 och då har vi kommit ner på 32 dagars handläggningstid. Så det är en klar förbättring och vårt mål är att det ska vara max 60 dagar. Så det tycker vi känns rimligt att vi kan hantera det. Och det är ju som ett led i rättssäkerheten också för våra huvudmän. Ett annat mål har varit arvoderingen till ställföreträdarna. Att det ska vara likvärdiga arvoden oavsett vilken kommun det berör. Det ska inte vara så att är man ställföreträdare i Perstorp ska man få mer arvoden än vad man får om man är ställföreträdare i Åstorp. Utan i och med att vi är i samma samverkan så ska ju arvoderingen se likvärdig ut i alla fyra kommunerna. Så att det inte blir att man väljer kommun ut efter det.
Vi har ju också riktlinjer för hur arvoderingen ska se ut och de följer SKRs riktlinjer och det är de vi utgår ifrån. Jag kan tillägga där också när det gäller arvoderingen så nu har vi en handläggare som uteslutande arbetar med detta och hon gör ju i princip 90% av alla våra årsräkningar. Länsstyrelsens årliga inspektion. En gång om året kommer länsstyrelsen och hälsar på och gör en inspektion och granskar vår verksamhet. De tittar lite på helheten, hur verksamheten ser ut och sen så brukar de välja ut lite akter och titta i pågående akter hur det ser ut och göra en bedömning. Sen därefter får vi ett protokoll där de uttalar sig om hur de tycker att det ser ut. Jag tror att detta är utskickat här, eller? Ja, att ni har fått ta del av det. Det som var slutsatsen av årets inspektion var från länsstyrelsen att det är generellt god ordning i akterna. De är överskådliga och de är lättskötta och det är lätt att hitta i dem och de ser likvärdiga ut för alla kommunerna. Och det tycker vi känns bra för det är det som har varit ett av våra viktigaste projekt att få igenom också, att det ska se likadant ut i alla kommunerna. Just utav den anledningen att det ska vara lätt att kunna gå in och stötta upp och täcka upp för varandra i alla kommunerna. Och sen också våra noteringar som finns i de olika akterna. De uppfyller också kraven på offentlighet och sekretess. Så det var väl det som var det generella. Tittar man sen specifikt i det så fanns det lite kritik och där fanns en del synpunkter som man hade. Vilket i sig så vi resonerar väl som så här att det ska man inte ta alldeles för allvarligt. Tvärtom så ska man ta det till sig och se det som en hjälp där vi ska försöka bättra oss på de punkterna som kanske inte fungerar fullt ut. Det man kan titta på generellt, inte bara för Åstorp, det var att det föreligger ett behov av en rutin när det gäller tillsyn för ställföreträdarskap där huvudmannen är delägare i dödsbo. Det är inte så vanligt med de här ärendena där huvudmannen är delägare i ett dödsbo. Men vi har dem lite då och de förekommer i alla kommunerna. Här har vi sedan tidigare inte haft någon skriftlig rutin på hur detta ska hanteras. Det står ganska tydligt i lagen hur det ska hanteras. Så vi har väl egentligen tyckt att det har klarat sig med det. Men vi fick ett påpekande från länsstyrelsen att de önskar att vi tar fram en rutin och det har vi gjort. Och den ska också följa då för alla fyra kommunerna. Tittar vi specifikt på Åstorp så var det fyra akter som man granskade särskilt där. Och i de här fyra akterna så hittade man då några synpunkter som man hade påpekande på. Bland annat var det då att man påpekar att det var missat att begära in underlag för skuldsanering i två av akterna. Det är så här att när man har ett ställföreträdarskap så ska då ställföreträdaren lämna in en årsräkning en gång om året. Och i den här årsräkningen så ska man då ta upp alla tillgångarna, alla inkomster och alla skulder som huvudmannen har. Och detta var upptaget. Men det var inte i två av de här ärendena så hade man inte begärt in en skuldsaneringsunderlaget från vår sida. Det har vi begärt in i efterhand, men det var en miss helt enkelt och det fick vi kritik för. Sen så fick vi också påpekande att vi ska göra en anteckning när vi granskar årsräkningarna på själva årsräkningen. Och det står också i lagen att när vi har granskat årsräkningen ska vi skriva under själva pappershandlingen. Tyvärr hade det blivit missat på en av våra ärenden här också. Men det skriver länsstyrelsen i sitt protokoll att det framgår tydligt att det här verkar vara ett misstag. Och mycket riktigt så var det så. Det som man också hade synpunkter på när det gäller just Åstorp, det är att det hade tagit lite väl lång tid från att det hade kommit in en årsräkning till oss till det att vi begärde in komplettering i det här ärendet. Och ja, det stämmer. Länsstyrelsen har helt rätt i att det tog för lång tid. Det enda vi kan säga att vårt svar var
att under våren hade vi en ganska jobbig situation på överförmyndaren. Till förra julen, precis några dagar för jul, så blev hela verksamheten, samtliga medarbetare, testade positivt för covid-19. Så vi hade verksamheten stängd under 3 veckor. Och därefter sen så hade vi 2 utav medarbetarna som var långtidssjukskrivna och var inte tillbaka fullt ut förrän i slutet av maj på grund av covid-19 då. Och tyvärr så påverkade det vår verksamhet till viss del. Vi kom lite efter med viss hantering, bland annat årsräkningarna då. Vi fick in hjälp och vi fick vikarier och ersättare som kunde stötta upp, men det tog lite tid innan vi hamnade där. Men vi har jobbat på bra och vi tycker väl att vi är i kapp med det där vi låg lite efter. Men tittar man generellt på de här synpunkterna som Länsstyrelsen har, så är det mycket rätt och riktigt som de har påpekat. Det har varit brister och vi måste ta det till oss, och det har vi gjort också och ska hantera det enligt Länsstyrelsens önskemål. De utmaningarna som har varit under året 2021 och som också kommer följa med oss till viss del, det är 2022, det är då covid-19 som jag nämnde precis, var vi hårt drabbade på överförmyndaren till följd av då långtidssjukskrivningar och stängd verksamhet. Detta ledde då inte bara till att årsräkningarna till viss del blev lite lidande, utan vi hade också lite längre handläggningstid på samtliga ärenden som kom in till verksamheten. Men vi tycker väl ändå att med anledning på att vi ändå har minskat ner handläggningstiden generellt, så har vi ändå hanterat och kommit ikapp i efterhand i alla fall. Utmaningarna som har varit har också varit att alla våra möten har vi fått hantera digitalt. Vi har gjort med nämnden och vi har också haft våra förhandlingar i tingsrätten och vi får ta digitalt. Men den största utmaningen, det är när man behöver träffa en huvudman. Och våra huvudmän har ju alltid någon form av sjukdom eller psykisk funktionsnedsättning. Det är ju det medicinska kravet för att man ska få en ställföreträdare hos oss. Så det är inte alltid så enkelt, varken för oss eller för våra ställföreträdare, att kunna ha de här mötena digitalt. Man får inte riktigt samma kontakt och lite beroende på vem det är så kan det vara lättare och ibland lite svårare. Så det har varit en utmaning för oss. Tittar man på förhandlingarna i tingsrätten så har de också varit lite annorlunda för vår del. I vanliga fall så träffas man ju fysiskt i rätten och har en förhandling där. Nu har vi fått ta dem, sitta på våra kontor och sitta framför vår skärm. Det blir något annorlunda, men det har fungerat ändå, även om det inte riktigt är som det har varit. Sen har vi sett en trend också när det gäller tingsrätten under det här året, att de har inte varit riktigt lika strikta när det gäller kraven på att anordna eller låta ett godmanskap eller förvaltarskap upphöra. De har varit lite snällare när det gäller de här reglerna. Troligtvis på grund av att det har varit svårare att få till de här digitala sammanträdena också. Tittar man då på utvecklingen lite som har varit och hur vi tänker framåt, så har vi nu gjort som så att alla medarbetarna, och oavsett vilken kommun, så arbetar man på samma sätt. Vi har tagit fram gemensamma rutiner, vi har samma blanketter, underlag, handlingar som vi skickar ut till ställföreträdarna. Är man ställföreträdare i både Åstorp och Klippan till exempel, så ska det inte vara någon skillnad på underlaget som kommer från oss, utan det ska se likvärdigt ut oavsett vilken kommun det är. Vi arbetar allihopa efter samma rutiner, inte längre som man gjorde innan, att man arbetade som man har gjort hela tiden och så som man har gjort i sin kommun, utan nu jobbar vi gemensamt. Vi har tagit fram ett omfattande utbud av e-tjänster, i princip alla ärenden som man vill, när man vill nå oss, ja, når man via vår hemsida via e-tjänster. Man kan givetvis också få hjälp med pappersblanketter, men vi försöker i alla fall att tillhandahålla e-tjänster för det mesta. Vi har infört att vi har utbildningar
En gång i månaden har vi en digital utbildning för alla som vill bli ställföreträdare hos oss, så de får genomgå. Som sagt, varje tisdag, första tisdagen varje månad har vi den här digitala utbildningen. Vi hade förra veckan ett höstmöte för alla våra ställföreträdare som vi bjöd in till. Vi bjöd på lite smörgåstårta och sen så hade vi en kortare information och lite utbildningsinsats för alla våra befintliga ställföreträdare. Och det togs emot väldigt väl och tanken är att vi ska försöka ha det 2 gånger om året. En gång på hösten och en gång på våren. Och att vi ska skifta runt och ha det i alla 4 kommunerna. Så att alla, det blir lätt för alla ställföreträdarna att kunna närvara. Vi har lagt väldigt mycket fokus på personalen också det här året. Mycket aktiviteter och olika samverkan för att personalen ska lära känna varandra och samverka lite bättre. Och sist men inte minst så har vi lagt mycket fokus på den digitala utvecklingen. Vi håller på att upphandla ett nytt verksamhetssystem. Så som vi arbetar just nu så har vi ett verksamhetssystem för respektive kommun. Det fungerar givetvis, men för vår administratör, speciellt då, så är det ju väldigt bakvänt att behöva jobba i 4 olika system. Så det tycker vi också det ska bli skönt när vi får det i hand. Vi ska också försöka att påbörja skicka ut ett digitalt nyhetsbrev till alla våra ställföreträdare och bli mer digitala helt enkelt. Vår verksamhet ser i princip ut så här annars. Vi har bara papper och tjocka akter med pappershandlingar som vi har inlåst i arkivskåp. Och det hoppas vi att vi ska försöka att ändra på när vi får till vårt nya verksamhetssystem. Ja, det var väl den informationen vi hade. Men, tack för detta. Men då öppnar vi upp för eventuella frågor. Vivica, du hade, vill du? Kan jag ställa mig? Ja, gör du gärna så. Det med att garantera vi också att de som deltar digitalt, de kan höra med. Herregud vad man ska jobba. Tack kära ordförande, ledamöter och åhörare. Tack för en fin presentation. Väldigt gedigen och utförlig. Jag fick svar på min fråga. Det var egentligen när du nämnde om att vi hade ovanligt många som hade förmyndarskap utifrån LSS-boende privata som vi har i vår kommun. Så det var egentligen den biten. En fråga. Hur jobbar vi med handläggningstiden har gått från 94 till 71 till 32 dagar. Hur står det sig om man ser till ett snitt? Vet du det? På landet typ? Nej, det vågar jag inte svara på faktiskt hur det ser ut i hela Sverige. Men oavsett så känns det som en väldig förbättring. Det jag funderar på är mer, jag är väldigt mycket för att man ska marknadsföra när man är duktig och när man gör någonting bra. Och det känns som om vi är väldigt duktiga på den biten när man kommit ner till 32 dagar. Så att någon form av pressrelease från överförmyndarnämnden som berättar om detta ut till HD och company. För trots allt har det skett en förbättring och vi i vår kommun behöver all positiv renommé vi kan få. Mm, absolut. Så det var en synpunkt. Mm, jag tar den med mig. Kanon. Det var det hela. Tack. Tack. Tack för detta, Vivica. Den med begär, Peter Lindberg har begärt ordet, hör jag. Varsågod, Peter. Tack för det, ordförande. Och tack för presentationen. Min fråga, jag vet inte kanske om den var lite inne på Vivicas där, men jag tänkte på det ökade förmyndarskapet bland yngre. Har man en klar bild på vad det beror på och vad det görs i förebyggande syfte för att undvika att de yngre människorna hamnar där? Tack. Ja, för vår del så kan vi inte göra så där jättemycket från överförmyndarens sida när det gäller det förebyggande. Vi har egentligen ingenting med de här människorna att göra innan de kommer till oss och söker hjälp. Utan det är i så fall en fråga som ligger på kommunens övriga verksamheter, socialtjänsten till exempel. Så det är svårt för oss att göra någonting.
Vi kan inte heller gå in i ärenden innan det har blivit ett ärende hos oss att agera. Men tittar man generellt på varför det är yngre, ja, det är ingenting som är unikt här i våra kommuner utan det är i hela landet. Generellt sett det är fler människor idag som har psykisk ohälsa. Det är tyvärr ett vanligare problem än vad det har varit. Ja, egentligen vad det beror på, det vågar jag egentligen inte svara på om jag ska vara ärlig. Men lite så som världen ser ut på det sättet, det är fler som har den här typen av bekymmer. Sen tror jag väl kanske också, jag ska inte säga att det är så med säkerhet, men tittar man historiskt bakåt, säg för en 20-30 år sedan kanske, så var det inte lika vanligt heller att man kunde fastställa en diagnos om man hade något slags bekymmer. Det är lättare att fastställa en diagnos idag. Man har andra möjligheter att kunna göra det. Och för att man ska kunna få en god man eller en förvaltare så krävs det att man faktiskt har en fastställd diagnos eller medicinsk, ja, ett medicinskt bekymmer helt enkelt på något sätt för att man ska kunna få hjälp ifrån oss. Tack för det. Någon mer? Var du nöjd med det svaret, Peter? Absolut. Tackar för svaret. Någon mer som önskar? Varsågod, Vivica. Tack, fru ordförande. Lite relaterat till Peters fråga då. Ser du, om du skulle säga till oss utifrån något område som du tycker att övriga nämnder borde ta tag i utifrån att Åstorp utmärker sig på något vis? Ja, jag vill helst inte stå här och peka ut någon annan nämnd inom kommunen, men om du sa det själv tidigare, att det är så man blir bättre. På samma sätt som ni blir till viss del lite kritiserade med vissa punkter, så är det ju trots allt så man kan bli bättre. Så ska vi kunna göra någonting åt saker så måste vi ju ta i det. Mm. Ja, jag ska inte säga att Åstorp utmärker sig om man jämför med våra andra kommuner. Absolut inte. Det ligger generellt sett ganska så jämnt där om man tittar på det. Det finns lite olika förutsättningar mellan våra olika kommuner. Men generellt så är det ingenting som utmärker här när det gäller den biten. Men det är ju mycket förebyggande. Vi försöker också arbeta från vår sida när vi får in någonting. Att vi tittar på, kan man få hjälp på annat sätt istället kanske för att få en god man? Kan man få hjälp av anhöriga? Kan man få hjälp av socialförvaltningen? Kanske med boendestödjare, LSS och så vidare. Det finns ju många andra sätt man kan få hjälp på också. Och när det gäller den äldre generationen så försöker vi arbeta lite förebyggande också med framtidsfullmakter. Att man kanske kan hantera det och den dagen man blir äldre och kanske dement eller helt enkelt på grund av ålder inte kan hantera saker och ting själv och behöver hjälp, så finns det ju andra sätt man kan arbeta förebyggande. Och då har du en konkret åtgärd egentligen, att till KPR och pensionärsföreningar tipsa om framtidsfullmakt som trots allt vi kan göra via våra hemsidor och förbättra. Mm. Och på det viset kanske proaktivt göra att man slipper vissa förmyndarskaper helt enkelt. Mm. Det kan man ju göra. Så det finns ju ändå vissa konkreta åtgärder som vi de facto skulle kunna ta till oss av. Ja, det gör det. Och sen är det klart att det alltid finns förebyggande åtgärder. Men tittar man på helheten, hur det ser ut. Vi har ju bekymmer idag med att få in läkarintyg i våra ärenden. Och det är inte bara för vår del. Det är ju svårt med vården idag. Det är svårt att få läkartider och den biten. Och där känner jag att det är ingenting som vi kan göra för att gå åt den frågan. Utan det är ett bekymmer som nog finns generellt i hela Sverige. Fast det handlar ju ändå om att flagga om det för att någonstans komma vidare. Absolut. Blir det, när du nämnde det tidigare nere i åldrarna som Peter var inne på, så tänker jag ju spontant på elevhälsan som jag tror de flesta partier här står bakom att vi ska investera i ändå, va? Så att det finns ju vissa saker så som då ytterligare förstärker vissa åtgärder. Mm. Absolut. Kan man hitta sätt där och arbeta förebyggande, så klart att det hade varit jätteintressant om de möjligheterna finns. Ja, tack. Vi får nog anledning att återkomma. Mm. Ingen annan som önskar ställa fråga? Nej.
Då riktar jag stort tack till Josefin och Ann-Kristin för att ni kunde komma här idag. Tack så mycket, bägge två. Tack själv för att vi fick komma. Ja, då går vi vidare till nästa ärende, punkten 7. Och nu är det Mikael Lindén från AV Media Skåne som kommer med en rapport därifrån. Varsågod, Mikael. Tack så mycket för att jag fått komma hit ikväll då och ge information kring AV Media Skåne. Här ser ni vår vision. Och det handlar om att vi ska ha en sån bredd och en sån kvalitet i vårt underlag som lärare och elever kan använda. Så att det är det första de egentligen ska tänka på, det är att gå in och titta i vår mediekatalog eller vår hemsida och använda oss i första hand. Där har vi en riktig utmaning och det är en vision att jobba med. Som sagt, jag heter Mikael Lindén. Jag har varit verksamhetschef sedan 2012. Min bakgrund är 23 år i Försvarsmakten. Jag har varit delägare och egenägare i företag under 4 år. Jag har varit rektor under 9 år. Innan jag började på AV Media Skåne. Så här tänkte jag prata om idag då. Att lägga upp min information till er. Hur ser branschen ut idag med mediecentralerna i Sverige? Jag tänker titta på vår hemsida och ge er en bild vad ni kan hitta om ni går in och tittar på vår hemsida. Mediekatalogen som är vår plattform. Där lärare och elever går in och strömmar hem film, bokar då fysiskt boklådor, temalådor, teknik. Det kommer jag visa och titta på. Och så avslutar med att prata lite grann om utvecklingsområden. Det som vi har idag att jobba med och hur vi kan utveckla det. Men också inför framtiden hur AV Media kan utvecklas. I det framtida utbudet. Vår bransch idag i Sverige. På 70-talet så fanns det 110 stycken AV-centraler eller rena läromedelscentraler eller läns AV-centraler. Och AV Media Skåne var ju Kristianstad läns AV-central. Och startade 1971. Så i år har vi firat 50 år. Nu har ju pandemin satt lite stopp för det där. Så det har inte blivit så mycket firande fysiskt. Men vi har gjort det genom vår hemsida och vårt nyhetsbrev som vi sänder ut varje månad. Till de som då önskar detta. På 80-talet, 114 stycken mediecentraler. 90-talet 65 stycken. Och idag är det då 20 stycken mediecentraler. Och det beror dels på att de små, de har lagts ner. Det finns nedläggningar. Man har gått ihop, slått ihop till läns mediecentraler på olika sätt. Och sen finns det ju då privata alternativ idag till mediecentralerna. Det fanns det inte på 70-talet. Då var de kommunalägda eller läns ägda så att säga. Vår mediekatalog den köper vi från SLI, Svenska läromedel på internet som finns i Vadstena. De bygger själva ram, det är de som har programmerarna, de bygger ramen till oss. Men allt innehåll, det stoppar vi själva in. Alla filmer, alla boklådor och allting, det är vårt eget och det är det vi äger ju tillsammans här. Alltså de 15 kommunerna som vi nu är i kommunalförbundet av Media Skåne. Sen den 1 januari så är vi 15 kommuner då även Kristianstad kom tillbaka som medlem och Hörby och Hör. På 90-talet så slog man ju ihop våra två län till Skåne län. Och då konstaterar man att Malmöhus län hade inte samma organisation som Kristianstad län.
Vi var ju en avdelning då under Kristianstad läns kommunförbund. Men Malmöhus hade inte motsvarande, utan där hade Ystad, Trelleborg, Malmö, Burlöv, Helsingborg och Lund, de hade egna AV-centraler. Idag finns Malmö stad, har en egen AV-central eller mediecentral, men är då inriktad mer mot det pedagogiska, alltså utbildning och så vidare. Inte så mycket film och teknik. Och så har Helsingborg en liten mediecentral som strömmar ut film, enbart film. Så ser det ut i Skåne idag. Privata alternativ som ni säkert stöter på i mellanåt då, det är ju SLE Education. Det är SLE AB som för 6 år sedan köpte Mälardalens mediecentral. Det var Västerås, Örebro, Eskilstuna. De ville inte driva sin mediecentral vidare, utan man la ner den och så sålde man den. Och då är det SLE Education då. Så samtidigt som vi jobbar tillsammans med SLE AB så är vi också konkurrenter, eftersom man har den privata SLE Education. Nu finns det något gentleman's agreement däremellan oss att de är inte ute i våra kommuner och försöker sälja in det privata alternativet SLE Education. SLE Education har bara strömmande film och de har inte lika mycket film som vi har. Med det budskapet vill jag säga att det är jätteviktigt när ni beslutsfattar på olika sätt. Titta på de olika. Det gäller att jämföra det på rätt sätt. Det är lätt att finna att mediecentral som mediecentral, men det skiljer sig väldigt mycket. Vi har ett större utbud och vi har en större bredd. Sen har vi Nationalencyklopedin som också idag är ju ett privat företag. Dan Olofsson bland annat i Malmö äger ju detta. De har också delvis film, men de är ju inriktade mot uppslagsverket och filmer de har är kopplade till uppslagsverket när man går in och tittar. Filmoteket, också en del med strömmande film. Film och skola, det är Swedish Film som också har strömmande film. Nu har vi stora delar av det i ett abonnemang med film och skola. Det finns redan i de 4500 filmerna som vi idag äger och har tillgång till. Både strömmande och DVD. Learnify är ett privat bolag som säljer utbildningar då. Inte likt med. Skolfilm är också ett privat alternativ med strömmande film. Så ser branschen ut idag då. Det är egentligen bara de stora mediecentralerna som har överlevt genom årtionden. Jag ska göra så här. Vår hemsida, där ni kan hämta mer information om vår verksamhet. Film. Här uppe i menyn så egentligen ser ni ju, det är ju det här vi har i vår verksamhet. Film. Absolut största delen. Det är också det som ju elever och lärare använder mest. Det är ju den strömmande filmen. Enkelt idag. Kom in i mediekatalogen som ska visa. Hämta den filmen jag vill ha, strömma hem det, det tar någon minut, så har man det i klassrummet. Eller hemma, som det nu har varit under distans- och fjärrundervisning. Allra störst. Här kan man hitta information på vår hemsida kring filmen och vad vi har för något. Att arbeta med film, tema på olika sätt, nya filmer, litteratur, boktips till lärarna. Vad kan de hämta hos oss? Vi har boklådor och då är det klassuppsättningar. Där samtliga elever i klassen kan läsa samma bok. Vi har också temalådor som till exempel säger att de ska jobba i tema med skånska djur. Då ligger det kanske 10 olika böcker. Där kan ligga en DVD. Där kan ligga något annat dokument som man kan använda när man jobbar i temat. Jag ska komma tillbaka till mediekatalogen, för det är ju där vi har alla våra artiklar. Och det ska jag visa. Vi fortbildar, utbildar. Vi ger information, precis som jag har möjligheten att ge till er idag. Det gör vi ju ute på skolorna, i kommunerna.
Men vi har också utbildningar i UTE. Det är jag plus då en IKT-pedagog, Anna Söderstjärna, och Eva Martinsson, som också svarar för litteratur. Vi är ute och ger information, men vi utbildar också på de olika artiklarna som vi har. Film, robotar med mera. Här kan man då hitta olika saker. MIK, medieinformationskunskap. Här ligger tips på olika sätt till lärarna som de kan använda. Programmering. Ligger massa tips på olika sätt. Green screen. Att man kan ha filmsamtal och filmskapande. Och där man då tidigare kunde låna en filmproducent av oss som visade film och man kunde samtala om filmen. Här ligger då vår förbunds med direktion, laglighetsprövning, våra direktionsprotokoll med mera. Det är till för er politiker. Och lite grann om AV Media Skåne. Som sagt var, ett nyhetsbrev som vi skickar ut en gång i månaden. Jag går in på i vår mediekatalog. Här ligger ju information neråt vad som finns i då, vår mediekatalog. Elever och lärare går in här på hemsidan, går in via vårt login till mediekatalogen. Idag kan man logga in genom att ha ett lösenord. Det går att logga in genom Google. Man är en Google-kommun. Microsoft och så vidare. Skolfederation. Det går att logga in via skolan, som också är ett privat alternativ motsvarande egentligen skolfederation. Så det finns många olika sätt att använda och kunna gå in då. Enkelt med hjälp av både de här skolfederation, Google och så vidare. Så här ser vår mediekatalog ut. Och som sagt, vår SLI bygger själva ramen, det är de som har programmerarna. Men allt som finns i denna produkt och artiklar, det är det vi äger tillsammans. Eller kommunerna äger tillsammans. På första sidan, information, precis som egentligen en liten hemsida. Scrollar man ner lite grann på vår sida här så är det lite grann av YouTube och så vidare. Här ser ni ju vad jag då har tittat på för filmer. Titta igen, populärt. Vi bygger också teman på olika sätt. Försöker hålla det till det, vad är det som har varit aktuellt? Ja, det har ju varit då Nobeldagen och de bitarna, Nobelpris, Alfa Nobel. Då har vi lagt upp ett tema för det. Ja, idag är det verkligen vinter. Jag körde från ett par centimeter snö i Hässleholm till Barmark här västerut. Och det ska komma 3-4 decimeter snö här på onsdag, torsdag, säger man nu. Julens traditioner, det går fort nu till julafton. Ja. Tema på olika sätt. Det finns olika delar. Play, strömmande. Boka, då går man in och bokar och så får man det levererat utav oss till skolan. Vi levererar till samtliga skolor, inte förskolor. De är för många, vi hade aldrig klarat det. Utan förskolorna, de hämtar på den närmaste skolan. Och idag är det ju ofta så att förskola ligger ju på skola eller direkt anslutning till någon skola. Läshörnan hoppar ju över, därför att den har man inte tillgång till. Den kostar idag 65 kronor per elev och år och innehåller 6000 e- och ljudböcker. Men det är lite för dyrt. Man har inte råd med detta. Vi har provat i olika projekt. Skolor har provat det, tycker det är okej att läsa. Men där är 6000 böcker. Det är svårt att hitta precis det som man vill ha. Så jag hoppar över det. Vår resursbank, det här det tar oss tillbaka till vår hemsida. Men vi har skapat en resursbank för lärarna med gratis material. Det finns jättemycket idag att hämta ute på nätet som är jättebra att ha i undervisningen på olika sätt. Historia.se, filmriket.se med mera. Här ligger nog 35 stycken i vår resursbank. Vi har samlat ihop det istället för att lärarna ska behöva leta på internet
och sitta timmarvis och hämta olika delar och försöka leta upp. Då har vi samlat det i en resursbank för att det ska vara lätt att hitta. Mer är information om olika saker. Jag klickar på sök och då är jag inne i den delen där jag kan egentligen boka saker. Play är strömmande. Här ligger 23 355 artiklar idag. Det är filmer som man kan strömma hem. Man kan söka på ämne. Man kan söka på målgrupp. Förskola, grundskola och så vidare. Och här går lärarna in och söker på olika sätt för att hitta det de är ute efter. Man kan ju också naturligtvis då söka med fri text. Lika svårt som på Google att hitta det man önskar om man inte skriver rätt ord. Men det går att göra fri text också på det hela. Man kan söka på de olika ämnena. Och så vidare. Så här hittar man det med det strömmande. Då. Bokadelen. Här ligger både tekniken som vi har, mycket idag med programmering. Och förskolorna är en ny, ska vi säga, kundgrupp till oss. De har inte lånat så mycket för. Vi tror att det beror på att man har fick för något år sedan läroplan. Man fick en lite ökad status i att vara förskollärare. I och med att man fick läroplanen så blev man också intresserad av det. Och nu lånar förskolorna mer och mer utav oss. Vi har dessutom uppgraderat vårt kundregister så att alla förskolor ligger nu inlagda med kundnummer. Så det är enkelt för dem att boka. Tidigare fick de göra så att de tog kontakt med oss och så tog det några dagar innan det var klart. Nu är det klart för alla förskolor. Så vi har ju alla förskolor och all utbildning. Upp till vuxenutbildning, SFI, högskolan i Kristianstad och så vidare. Det är hela vägen som vi då stödjer. Här ser ni vår bild på vår senaste robot. Här ser nästan ut som en liten dammsugare då. Men det är ju syftet med att vi har robotar och teknik. Det är ju att eleverna då ska lära sig att egentligen allt vi har idag är programmerat. Allt vi gör är ju programmerat. Och få förståelse för både teknik men också programmering. Sen kan man då göra den undervisningen lite rolig också genom att man får prova på att köra robotar. Köra via iPad, mobiltelefon eller vad det nu är för någonting. Då är det lite roligare också. Och då tror vi också att man lär sig mer. Vi har också appar här uppe. Har vi med Skånes appar. Där har vi två stycken digitala läromedel. Creasa. Utvecklat i Norge, Oslo. Är tre delar. Det står av tre läromedel då. Cartoonist. Ser ut mycket kort. Det är, här kan man digitalt göra berättelser. Egentligen kan man säga tecknade serier. Det finns ett bibliotek som man kan använda. Här finns mängder av ämnen. Kemi, samhällskunskap. Här är det ju 10 Downing Street, säkert kopplat till samhälle eller andra världskriget på något sätt. England, vad det nu kan vara. Eleverna kan läsa en bok. De lånar hem en boklåda från Avomedia. Man läser boken. Man kanske kopplar en film också till någonting, om det finns. Då har man ju ett tema i det. Vi har temalådor också från Regionmuseet. Snapphanelåda, bronsåldern, järnåldern. Jättepopulära att låna ut.
kanske man håller på med snapphörnarna. Då finns det filmböcker, det finns en temalåda eller museilåda. Och så avslutar man och så får man göra en berättelse digitalt till Creasa och berätta om hur man har upplevt då boken och hur snapphörnarna var. Det här kan man dessutom göra om till en film och få över det till film. Och det här sparas då i molnet. Kartonist, att göra berättelser. Och här kan man då skriva, man kan göra ljud, ja, allt som finns. Ta in egna bilder också om man så önskar. Det var kartonist. Mindomo, helt enkelt, digitala tankekartor. Att göra digitala tankekartor och bygga det. Ett fantastiskt program att jobba med. Och sen finns något som heter Audio Editor. Egentligen att göra radio. Podd, göra poddar eller radioprogram kan man spela in. Man kan använda det i språkundervisningen. Eleverna får läsa för varandra och sen får de lyssna på varandra och så ger de varandra feedback, till exempel. Det finns möjligheter i detta. Creasa var detta. Vi har också ett digitalt språkprogram som heter Massi. Från början då enbart filmer. Det är BBC som har gjort dem. Här är 9 olika språk som man kan jobba med. Det är korta filmer som introduktion till olika delar i det i programmet. Sen finns det över 200 online-spel som man kan jobba med språket. Skriva, prata. Men man kan också som lärare skriva ut en del av övningarna. Så faktiskt att eleverna får jobba med penna och papper. Det vill säga att man kan variera undervisningen på ett bra sätt. Det är jättepopulärt. Och så här ser det ut att det är uppbyggt. Det finns en video. Man kan titta och spela. Det finns ord. Man kan spela och games. Man kan skriva, man kan spela in och man kan lyssna. Olika delar i det här. Mycket, mycket populärt i de lägre åldrarna och i mellanstadiet då. Första övningarna är årskurs 1-3 och 4-6. Det är första videon när man går in och börjar läsa engelska då. Det här är Massi. En stor, grön, fluffig sak. Han kommer från yttre rymden. Och han livnär sig på klockor. Och han landar i ett sagoland som heter Gondoland. Och ni vet vad som krävs för en riktigt bra story eller saga. Nu. How do you do? I'm the king. I'm the king of Gondoland. How do you do? I'm the queen. Hello, wee! I'm Princess Sylvia. Och i en bra saga så finns det ju naturligtvis kärlek också. Men det måste ju finnas spänning också. Hello, I'm Bob. I'm the gardener. Men ska det bli riktigt spännande så måste det finnas en elake. Corvex. Som också vill ha prinsessan, såklart. Och så här byggs. Thank you, Corvex. Och sen utifrån detta så jobbar man då med
språket, engelska i detta fall, kan man välja de andra. Mycket, mycket populärt att använda det. Enkelt strömmar hem filmen. Och det är ju det som står i vår statistik, så är det ju strömmande film klart, för det är ju enkelt. Det går snabbt. Man kan se det direkt. Och nu under pandemin när det var både fjärr- och distansundervisning, så det är klart att då ökade vår statistik. Istället för att en lärare visade filmen som nu här för er en, så var det ju 30 elever som satt hemma och tittade på samma film. De fick det i läxa istället. Och det är klart, då ökar ju statistiken lite grann i det hela. Information om filmen och så vidare finns också med i då, och man kan hitta det här. Sen dessutom, så om man vill, så kan man då dela det här på sin plattform, lärplattform som man har. Läraren kan dela en länk till eleverna, de kan titta på filmen hemma. Det här är ju running då 24 timmar om dygnet, 7 dagar i veckan, 365 dagar om året. Vi har mycket, mycket få avbrott på vår mediekatalog. För att säga knappt någonting. Det är 99% uprunning time. En del filmer, den här är ju en lång film då. Men ofta vill man inte spela de här långa filmerna. Sen visar det sig också att vi tappar eleverna idag rätt så snabbt. De orkar inte med att titta på långa filmer. Efter 10-15 minuter har man tappat eleverna. Då tappar de fokus. Och det är någonting som är i vår bransch då i Sverige med våra producenter av utbildningsfilm. Nu är det klipp som man gör. Klipp som är 2-8 minuter långa i mängder av olika ämnen. Där man då kan få fram det kärnfulla för att sen kunna gå vidare. Men om man nu ändå har en lång film men man kanske inte vill visa hela, så kan man också skapa klipp. Jag har hittat en bra film. Jag vill visa början för att ge eleverna en introduktion i det ämnet jag har. Eller det temat vi ska jobba med. Jag ger dem en introduktion. Jag har skapat ett klipp. Sen jobbar vi under 3 veckor i ett tema, projekt eller vad det nu kallas för någonting idag. Och sen har jag ett nytt klipp. Men som är liksom slutsatsen av det här. Och då klipper jag den i slutet. De här klippen sparar jag också och kan använda åter och åter igen. Och jag kan dela ut klippen till eleverna. De kan titta på det när de är hemma och de ska sitta och jobba i det hela. Vi är unika i Sverige för vi har filmbolag som enbart producerar film för skolan. 10-tal producenter som vi då köper våra filmer ifrån. Och som sagt, vi har 4500. Jag ska säga några saker om vår utvecklingsområde. Ny och bättre plattform. Ja, vi fick en ny plattform från SLI AB i juni månad. Den var kanske inte bättre i början här än den gamla. Där fanns för många buggar. Men vi jobbar med det och vi försöker få det bättre. SLI jobbar med det. Och idag så fungerar den mycket, mycket bättre och bra. Det är väl fortfarande några funktioner som behöver bli bättre och som de jobbar på. Men vi har en ny plattform och det var den jag visade. Lite snyggare snits på det hela. Lite roligare att gå in i den än den gamla. Den gamla såg väl lite mer institutionell ut. Jag nämnde det innan, single sign on. Vi säger att ett lösenord i kommunen
som alla har, elever och så vidare. Och då får man tillgång till en pamflett av olika saker. Det kan vara NE, det kan vara Mediaskola, det kan vara lön och så vidare. En inloggning, inte 15-20 olika lösenord. En inloggning. Vi jobbar med vår YouTube-kanal där vi redan har ett antal filmer och utbildningsklipp. Framförallt för lärarna. De behöver inte boka upp tid och vi ska komma ut. Utan de kan titta på de här klippen när de har tid. Eller när de då lånar hem en robot så kan de gå in och titta på YouTube. Och så får de instruktioner hur det fungerar. Fler digitala läromedel förutom Massi och Creasa. Till exempel det som idag heter Binogi som tidigare hette Studi. Animerade filmer i mängder. Skulle vi kunna, om vi bara hade fått uppdraget utav våra medlemskommuner som hade sagt, det vill vi att ni upphandlar. Då skulle vi kunna 15 kommuner, vi skulle kunna pressa priset rätt så bra. Trö dem på halsen ordentligt och få ett riktigt bra pris. Och vara kostnadseffektiva, precis som är vår uppgift, att vi ska vara kostnadseffektiva för våra 15 kommuner. Mer teknik till utlåning. Vi ökar vårt bok- och temalådor på olika sätt. Vi kommer att få några fler temalådor nu från Regionmuseet. De kommer att skapa temalådor kring Skånes slott och herresäten. Det ska bli intressant att se vad det blir utav det. I de här temalådorna eller museilådorna så matbestick, kläder, spel från olika tidsåldrar beroende på vad det är. Bronsåldern har ett svärd också med, ett tungt replika. Som oftast kommer tillbaka, inte alltid. En gång så var inte svärdet med tillbaka. Fick ta kontakt med läraren. Så sa läraren, då vet jag var det är någonstans. Det var ju så att en elev var ju tvungen att ta det med sig hem. Så pappa fick titta på det. Självklart. Men det kom tillbaka. Vi visste ju var det var. Både vi och läraren. De är riktigt populära. Något som vi kan utveckla, som vi gör idag, men som skulle kunna bli också mycket mer, det är att samverka med skolbiblioteken. Alltså våra skolbibliotekarier är ju en enorm resurs. Sitter med litteraturkunskapen, använder dem till IT-biten också. Då skulle de kunna vara också en del och sprida av mediska, och vi skulle kunna jobba tillsammans. Förskolorna är ju redan med. Utvecklat samverkan med mediecentralerna i södra Sverige. Och då pratar jag om GR-utbildning i Göteborg. Jag pratar om Mediepolen som är ett kommunalt bolag som finns i Skövde och Borås och Uddevalla. Mediecenter i Jönköping. Vi har mediecentralen i Växjö och i Kalmar. Det är vi framförallt som... Vi är rätt så lika i vår verksamhet. Även om det finns skillnader så samverkar vi och det är relativt. Även om vi nu kör mycket på digitalt och team så är det ändå så att man behöver träffas ibland för det ska bli riktigt, riktigt bra. Hur ser då framtiden ut? Våra utvecklingsvar. Jag nämnde innan att vi har ju möjlighet till läshörnan. Men det har inte fungerat så bra. Vi tittar nu på att själva skapa en e-boksplattform. Och det gör vi idag med Axiell. Om vi nu får ett bra pris från dem. Vi har trött dem på halsen så sent som förra veckan och sa att det här är jättebra, men det är för dyrt. Det funkar inte. Ni måste komma med bättre pris och då vill vi ha det i en trappa på något sätt ett par år framåt här. Då pratar vi om Biblio Pro och Biblio och en app. Och då är det inte så att vi får färdigt ett massa böcker. Utan då är det så att Eva Martinsson hos mig, hon kommer att lägga in böcker efterhand som vi får ett behov av det. En lärare hör av sig och säger, den här boken ska ni ha. Den måste ni ta in. Då kan hon gå in i Axiells stora litteratursamling med e-böcker och ljuda. Och så hämtar hon den och lägger in den. Och så kan vi göra då på uppmaning. Och sen naturligtvis med vad Eva då själv också har för uppfattning om vad det ska vara för böcker. Lyssnar, pratar med lärare, gör vi ju nästan varje dag alltså, på olika sätt. Mail, telefonsamtal många gånger.
Det tittar vi på nu. Vi hoppas att det blir en verklighet. Det kommer ju inte på något sätt att ersätta boken. Men det kommer att vara ett komplement och det kommer att komplettera varandra. En seniorportal tittar vi på nu och samverkar där med Jönköping och Skövde. Att för våra 65-plussare skapa en portal med innehåll i form av filmer. Kanske en del av dem vi redan har i vår mediekatalog, då blir det kostnadseffektivt. Men det kommer också finnas mycket för seniorerna, alltså de som bor på äldreboenden. Det kommer att handla om vissa delar att underlätta då för demenspatienter. Riktar sig i första hand, säger jag, till då äldrepedagoger, äldrekonsulenter som jobbar i omsorgsförvaltningen och jobbar ute i verksamheten för att skapa aktiviteter. Det kan innehålla att vi får in aktiviteter från respektive medlemskommun som vi lägger upp i den här portalen. Så man kan gå in och titta. Vad händer just nu i kulturen i Åstorp? Vad kommer det att vara i februari, mars månad? Lägger man upp det som en ytterligare hjälp för att sprida budskapet? Kan vara kultur på olika sätt. Kan innehålla olika former av spel på olika sätt också. Det kan vara utbildningar. Internet, digitalt, iPad och så vidare som det kan finnas i seniorportalen. Vi har gått ut med fråga här nu till kommunerna. Gun vet det, hon har fått mejl ifrån oss. Att vi vill gärna att man går ut till respektive medlemmar och frågar. Skulle detta vara något av intresse innan vi liksom går vidare någonting? Men skulle det vara ett intresse? Och vi har fått intressenter som säger att det här är intressant. Och senast igår var jag i kontakt med omsorgsförvaltningen i Åstorp. Magnus Nygren. Som då, där man har visat att man har tittat efter det här seniorportalen. Nu håller vi lite grann på det. Vi ska höras av igen på nyåret i februari för att se ytterligare då. Och jag kan komma ut och visa så som seniorportalen ser ut i Jönköping och Skövde. Men det skulle kunna vara någonting för våra 65-plussare och uppåt. Kanske också vara för PRO. Men det handlar ju också om rättigheter. Filmer och så vidare. Vi betalar ju institutionell visningsrätt för att kunna visa alla våra filmer. Vi har 55 000 elever i vårt område. Cirka 8 000 lärare i vårt område. Och det här måste ju då kunna göras. Man får ju inte visa alla filmer som finns på YouTube. Vi vet att det görs, men det är farligt. Nu har de första domarna kommit mot både lärare och skolor som har visat felaktiga filmer i skolan. Det var dyra böter på det där. Men det ska ju till att någon då får reda på det där. Och det i det här fallet var det filmbolaget. Gäller att hålla på den institutionella visningen. Att man har rätt att visa filmen i klassrummet. Men seniorportalen, den tittar vi vidare på. Vi tror att det här skulle kunna vara något som man tillsammans vi skulle kunna utveckla till något riktigt bra. Istället för att 15 kommuner sitter och gör sitt eget. Då skulle vi kunna samverka i det här och göra det riktigt bra. Idag sitter vi på servertekniken själva hemma i Hässleholm. Det kanske man skulle kunna bort med och lägga det i molnet. Om nu GDPR och allt och stream och allt, det fungerar på ett sätt och vi kan hålla säkerheten bra. Men det kan vara en framtid i det hela. Vi tittar på det. Man skulle kunna tänka sig för också en portal för information om både analoga och digitala läromedel. Också inköp via en portal. Det skulle man kunna tänka sig. Samla gratis resurser, det har vi redan gjort i resursbanken. Den är klar. Att producera egna utbildningsfilmer i en större mängd i olika ämnen. Också en del vi tittar på. Vi tittar också på att öka samverkan då mellan mediecentralerna. Vi sitter på lite olika kompetens. Vi har mycket som är gemensamt i verksamhet, men vi har också olikheter som vi skulle kunna dra bra nytta utav. Mellan varandra. Och det är vi då som gör det. Eventuellt för framtiden en ny medieplattform. Vi är inte riktigt nöjda med SLE AB. Och framförallt inte. Mediekatalogen är väl låga, men det är kommunikationen. De gör alldeles för mycket som de tycker är bra.
Man måste lyssna på kunden. Vi känner oss lite överkörda i det. Och det är klart, nu har de SLE Education också. Och då så blir det i första hand där. Och då är vi inte riktigt nöjda. Vi får se var vi landar i detta. Det var vad jag tänkte säga då. Om det är någon som har någon fråga eller någonting. Ja, tack för den rapporten, Mikael. Vad vill du säga? Har vi en fråga? Jag vet inte om jag vågar. Vi får nu ta... Ja, vi har en talarlista, Vivica. Jag missar. Peter Lindberg har begärt ordet. Varsågod, Peter. Tack för det, ordförande. Och tack för föredragningen. Ja, själv när man gick i skolan var väl film ett av det bästa. Och man hade väl inte något svårt att sitta några 15-20 minuter då på den tiden i alla fall. Och sen är man ju i den åldern att det största som hände var ju när Ingmar Stenmark, när tvn rullades in och man skulle se slalom. Men min fråga var bara så här att du nämnde att vi är 15 medlemskommuner. Sen finns det då i Malmö och Helsingborg, men vi är 33 kommuner i Skåne. Hur är det mest privata lösningar övriga kommuner har eller? Tack. Ja, man har lagt ner sina då, mediecentraler. Lund vet jag la ner 2009 för man ville inte satsa på den strömmande tekniken. Så då packar man ner alla sina VHS och DVD. Det står fortfarande på en skola som vi levererade till under några år. Och man har valt andra lösningar helt enkelt. Tackar. Så är det. Då begär Vivica ordet. Varsågod. Tack för ordförande. Jag har fått onda ögat från Roger Nilsson här så jag ska dra ner antalet frågor jag hade. En sak att reflektera över. AV Media, hur kan vi använda det till exempel för att få folk i arbete? När jag sökte och googlade på den sidan så var det svårt att hitta någonting kring det. Det här är bara en input tillbaka. Ja? I form av att man skulle kunna liksom använda detta även ut till skolor och hela biten. CV-skrivning, hur skriver jag ett bra CV så att ungdomarna lättare kan få arbete inför sommarjobb och så vidare. Du behöver inte svara på det, jag bara vill ge det som en input. Ja. SFI, hur kan vi använda SFI? Du nämnde att SFI var en grupp. Hur kan vi använda då AV Media för att verkligen hjälpa? Vi har till exempel inom socialnämnden får vi kritik när vi anställer personer som har lite svårt för svenska att komma ut. Hur kan man då liksom få den gruppen att också ta hjälp här? Fritidsgårdar, ingår de i hela det här paketet? Alltså så de kan använda också detta. Så fritidshemmen ingår? Fritidshemmen som är kopplade till skolan. Ja, så inte fritidsgårdarna. Fritidshemmen, okej. Okay. Men inte fritidsgårdarna. Ja. Precis. Så de som har efter skolan i schema. Mm? Ja. Det var bara input. Du behöver inte svara på det. Men om man ser utifrån Åstorps kommun, utifrån hur vi använder det här, ser du något tydligt förbättringsområde för Åstorps kommun att jobba med detta som vi inte gör idag, som du ser att andra kommuner gör? Alltså, allting kan ju bli bättre, jag säger nästan som föregående, att man kan ju använda oss ännu mer. Så är det bara upp till oss i nämnden och se till att vara kreativa och säga? Lite grann och lite grann ute i, jag är ute i nämnden, ute på skolorna. Det är lite så här också ibland. Nu säger jag inte att det är Åstorps kommun. Men när vi är ute träffar vi fortfarande på lärare som undrar, här, vem är du? Och då har vi ju ofta våra AV Media. Så det syns ju att det är vi som kommer. Så ja, men jag är ju från AV Media Skåne. Vad är det för något? Undrar man lite grann. Hur är introduktionen då till lärarna? Tycker jag en bit man kan titta på. Alla skolor, hur introducerar ni era lärare? Då ska klart över media, men mycket annat vara med. De ska ju veta vad som finns för möjligheter. Får de inte reda på det, ja, då kan de inte använda det heller. Nej, för som jag uppfattar det, så kan vi vara runt en 2 miljoner det kostar Åstorps kommun? Alltså ish. Detta? Ja, har vi med det? 1,5 eller vad kan det ligga på? 463 000. Så att det finns ju ändå, även om vi skulle börja använda det mycket mer så kanske det ökar 150 000 kronor. Så det är en ganska billig peng att använda. Det gör inte det ens. Nej, för ni betalar en medlemsavgift som idag är på skatteinte. Så att det ökar inte. Hur mycket ni än använder oss, det är bara det att vi får jobba lite hårdare. Ja,
Och framförallt internet kanske. Precis. Ja, men jag har fått lite idéer. Bara på dem. Jag tackar så mycket. Använd mer. Det är vi bara glada för. Det är ju det vi är till för. Ja, det lät verkligen bra. Någon mer som har en fråga till Mikael? Nej. Då vill jag tacka stort för detta intressanta dragningen från AV Media. Stort tack, Mikael. Tack ska ni ha. Jag hoppas att det gav er någonting, en insikt om AV Media Skåne. Så att, tack ska ni ha. Och sen önskar jag god jul och gott nytt år. Ja, snart detsamma, ett. Detsamma, ja. Kör jag österut igen. Kör långt hemåt. Ska jag göra. I halt där ute, hör jag. Det är det. Ja. Tack så mycket. Tack själv. Så, jag får nu prata i högtan. Jag hör här nu. Mikrofonen blir lite fel. Så, är ni sugna på att jobba vidare? Eller jag tänker att ni är det. Ja. Ni klarar jag. Då kastar vi oss vidare till ärende nummer 8. Vi har ett par avsägelser att hantera till att börja med. Vi har fått in en avsägelse från Bengt Hostadius, Centerpartiet, som avsäger sig som ledamot i bildningsnämnden. Och då frågar jag fullmäktige, kan fullmäktige bifalla denna avsägelse? Och jag ska bara säga att den gäller från och med nyåret den 31.12. Måste vara med. Och det är fullmäktiges mening att bifalla detta. Ja. Så hade jag. Vi har även fått in en avsägelse från Bogomir Dorvik som avsäger sig som ledamot och vice ordförande i bygg- och miljönämnden och ersätter i socialnämnden. Och det gäller med omedelbar verkan. Är det fullmäktiges mening att bifalla Bogomirs avsägelse? Så det jag. Ska jag ta nästa? Ja, absolut. Då kör vi nästa. Då har vi ett fyllnadsval att hantera. Valberedningarna har haft. Eller du kör den själv? Ja, men då så. Jag lämnar över ordet till Lucy Glinka som är ordförande i valberedningen. Varsågod. Tack så mycket, ordförande. Ledamöter och två hörare. Tre, förlåt. Kommunfullmäktiges valberedningens förslag till kommunfullmäktige beslut är att utse Ulf Liljankowski, Centerpartiet, till första vice ordförande i bygg- och miljönämnden. Tack. Tack för detta, Lucy. Och ni hörde förslaget att utse Ulf Liljankowski till första vice ordförande i bygg- och miljönämnden. Jag frågar fullmäktiges mening att bifalla detta. Ja. Svarade jag. Då kommer vi till punkten nummer 9. Vilken ersättare i socialnämnden blir inte vald nu? Nej, inte idag. Kommer säkerligen nästa kanske. Vi är på nyinkomna frågor och Bodil Hellberg har ställt en fråga till kommunstyrelsens ordförande Ronny Sandberg. Och Ronny är redo att besvara på denna. Jättebra. Ordet är ditt, Ronny. Tack så mycket. Tack så mycket för ordförande, fullmäktigeledamöter, åhörare och ersättare. Jag kunde svara väldigt kort och enkelt på frågan om det inte är dags att se till att inför nya året finns väktare och ytterligare en fältsekreterare på plats. Jo, det är det. Och det ligger i verkställigheten av det budgetbeslut vi har tagit. Det innebär att respektive nämnd, där är bildningsnämnden när det gäller fältsekreterare, när det gäller väktare, den kommunstyrelsefrågan. Och vi jobbar för att verkställa detta. Tack. Tack för detta, Ronny. Då går ordet till Bodil Hellberg. Varsågod. Tack så mycket, ordförande, ledamöter, åhörare. Ja, ett kort svar på ett stort problem. Och det är ju inget nytt problem, men det som jag
gjorde nu att jag ville ställa denna fråga, det är ju det som har uppkommit nu på senare tid ute på skolorna. Man eldar i papperskorgen på Björnekullaskolan, så polis och räddningstjänst får komma dit. Man eldar i en papperskorg vid förskolan i Hyllinge, så polis och räddningstjänst får komma dit. Det krossas rutor på förskolan i Hyllinge. Och så sker det ju droghandel på Rågens skola sen gammalt och nu också tydligen i Hyllinge. Och man hittar kanyler ute på Hyllinges gator. Och i Hyllinge är det också, har man också börjat att göra så här hemmagjorda bomber i PET-flaskor. Och allt det här, det gör ju att folk undrar vad det är som händer. Vad är det som händer i samhället när det bara fortsätter och fortsätter? Och det gör ju att människor känner sig otrygga i vår kommun. Och det är ju, samhällsberedningen har ju genomfört många medborgardialoger ute i olika delar av kommunen. Och det är ju återkommande att människor känner sig otrygga, särskilt äldre människor. Och de speciella platserna är ju då stationen och Åstorp centrum. Äldre människor som inte vågar gå ut när det är mörkt, inte vågar åka tåg, inte vågar åka buss. Och precis det här kom ju nu också fram i den senaste trygghetsmätningen som polisen precis har redovisat, årets trygghetsmätning. Och det är ju samma som vi har hört förut. Det är ju samma som vi hörde i fjol, som vi hör i år. Och jag tycker det är ju väldigt bra att vi nu, som vi fick höra här, att det är på gång att tillsätta de här tjänsterna, för de behövs ju verkligen. Alltså det mobila teamet, de jobbar ju mest med ungdomar och försöker skapa relationer med ungdomar. Men alltså väktare skulle ju ha en annan uppgift, alltså att röra sig i samhället på ett annat sätt. Alltså det är klart att sådana här frågor egentligen ska skötas av polisen. Men vi har ju inte tillräckligt med poliser. Och vi har ju många poliser i Åstorp, men vi ser ju inte dem, för de sitter ju inne på kontoret och jobbar. Och går de på uppdrag, är de ute på uppdrag så åker de i civila bilar, så vi ser ju inte att det är poliser som är ute och rör på sig. Så att därför välkomnar jag att vi ska få väktare. Och de insatserna ska klart göras i samråd med polisen och mobila teamet, så att man kan jobba tillsammans. Ja, jag tycker det är ett jätteviktigt område alltså, och det kanske finns andra. Nu tog jag fasta på styrelsebudget, att det fanns möjligheter där, positiva saker i den budgeten som kanske tålde att uppmärksammas och nu ska bli verklighet enligt kommunalrådet, och det är ju bra. Men det finns det klart andra åtgärder också för att skapa trygghet. Men det var just det här som jag valde att ta upp idag. Tack så mycket, och tack så mycket för svaret. Det glömde jag inleda med. Tack. Tack så mycket, Bodil. Och ingen, vill du svara, Ronny? Ja, du begär ordet. Varsågod. Tack så mycket, ordförande, fullmäktigeledamöter och åhörare.
Ja, alltså, frågan är ju komplex, precis som det belyser Bodil och sådant. En del av de här incidenterna på skolan och sådant, ja det är klart, fältsekreterarna som jobbar förebyggande med ungdomar och allt sånt har säkert en effekt lite på det här. Jag tror liksom inte väktarna, det skulle vara en jädra slump om vi hade dem på rätt plats, om man tänker sig att man nu anlägger någon brand i någon papperskorg eller något sånt på en toalett på en skola. Inte ens polisen är där, någonting sådant. Här är ju givetvis andra forum också, att personalen i skolan och allt sånt, att man måste fånga det här. Det är givetvis att väktare ska användas lite. Det är uniformerade vuxna ute i det offentliga rummet som vi kan använda på det viset. Polisen ska ju givetvis ha sin roll kvar också. Med den kommunala organisationen, vi måste på olika sätt jobba med det här. Vi måste som kommuninvånare också vara en del i det här, liksom att som vuxna faktiskt vara ute lite och sådant. Och faktiskt också kanske säga ifrån. Vi har nattvandrare som är ute och gör en heroisk insats och bidrar på olika sätt. Här är vi många som på något vis måste medverka i det här arbetet. Nu provar vi det här med väktare. Det är ett sätt att liksom prova någonting nytt. Vi ser om det ger effekt och sådant. Gör det i positiv anda, ja, då är det kanske någonting vi ska fortsätta med. Ser vi ingen effekt av det, ja, då kanske vi ska fundera om det är något annat vi ska prova. Men vi måste liksom prova vägar och se vad gör nytta och sådant. Brottsligheten, egentligen går den ju ner om man tittar statistiskt och sådant. Men det hjälper inte om människor känner en oro i samhället. Oro för att gå ut eller någonting sådant. Det är ju liksom ett misslyckande om det människor känner på det viset. Vi måste på olika sätt jobba med det här. Det här är ju ett sätt och det ska vi försöka sjösätta så fort som möjligt. Tack för detta, Ronny. Bodil Hellberg, varsågod. Tack så mycket, ordförande, ledamöter och åhörare. Ja, tack för de orden, Ronny. Jag kan i stort samtycka med dig om precis det du sa, att det är många insatser som behövs. Men och det vi inte har prövat så mycket tidigare, det är ju just det här med väktare. Och vi var ju lite pigga på det redan 2017 när Liberalerna motionerade om att vi skulle anställa kommunala trygghetsvakter. Och då fick vi inte gehör för det, men ja, 4 år senare så dyker det upp i styrets budget. Det är ju positivt. Och jag tror att just väktare, eftersom vi inte har provat det tidigare, det är något nytt i så fall. Och det blir ett komplement till de övriga insatserna. Och att ha väktare som rör sig borta vid stationen och i Åstorp centrum och tar en sväng till Hyllinge ibland och Kvidinge och Nyvång. Jag tror att det är, och de är ju uniformerade också, eftersom vi så sällan ser uniformerade poliser i Åstorp, så kanske väktarna kan, det hoppas jag, kan bli positiv erfarenhet. Tack så mycket. Tack för detta, Bodil. Ingen mer talare anmäld. Kan vi anse denna debatten för avslutad? Svarade jag. Då har vi nästa fråga. Den är ställd av Åsa Holmén, Liberalerna. Och det är också en fråga till kommunstyrelsens ordförande Ronny Sandberg. Och jag tänker att det är Ronny, han är pigg på att svara. Så där, ja. Varsågod, Ronny. Tack så mycket, fru ordförande, fullmäktigeledamöter och åhörare. Här är några frågor kring den här flytten. Var det skälen att det nu långt senare under hösten 21 erkändes brister i beslutsunderlag? Ingen risk- och konsekvensanalys har utebliven brukardialog i samband med beslut och hur ser finansieringen ut 21 och framåt? När en verkställighet av den här flytten är på väg att genomföras så gör nuvarande ledning på arbetsmarknadsenheten bedömning att det här blir inte bra. Det är möjligt att nya lokaler och sådant på krysset
säkert ändamålsenliga och allt så. Men det är väl andra bitar, inte minst att ta sig till krysset, som ett problem visar sig och allt sådant. Kanske också att blanda den här verksamheten med arbetsmarknadsenhetens övriga verksamhet. Inte för att de kanske ska dela lokal, men man delar byggnad och sådant. Så att på olika sätt att man gör bedömningen att det här blir inte bra. Man kan ju alltid säga att vad det brister i beslutsunderlag eller någonting sådant. Ja, det var ju en del i liksom budgetunderlag och sådant. Att man skulle flytta daglig verksamhet från socialförvaltningen till egentligen arbetsmarknadsenheten, och med det blev det kommunstyrelseförvaltningen. Jag vet inte om det var dåligt underlag. I alla fall var vi dåliga på att fundera vad är konsekvenserna av beslutet. Man kan alltid fundera liksom, hur resonerades det från socialchef, kommunchef, arbetsmarknadsenhet, lite när man resonerade om att flytta daglig verksamhet och sådant. Jag har pratat med en del av dessa och sådant, och jag var rätt så nöjd med de svaren jag fick då. Jag ångrar mig lite idag att jag nöjde mig med det. Det här skulle man kanske funderat lite djupare kring och sådant. Så är det. Men någonstans måste vi liksom att när man nu signalerar från arbetsmarknadsheten och verksamheten här, nej, det här blir det är inte riktigt bra att då kunna svänga i frågan, och det har vi ju gjort. Kommunstyrelsen hade ärendet uppe och tog ett beslut att vi backar den här flytten. Här också kring finansieringen och sådant. Ja, flytten från socialförvaltningen till kommunstyrelseförvaltningen innebar ju inte att man flyttade några pengar, utan den fick hanteras inom arbetsmarknadsenhetens budget. Det gör den 21, den ligger redan flyttad verksamhetsmässigt till kommunstyrelseförvaltningen. Det är möjligt att vi ska förändra det framöver och någonting sådant. Men det, där är vi inte ännu i alla fall. Nu stoppar vi flytten och liksom låter den vara kvar på nuvarande plats. Finansieringen ligger i deras budget, och med det är ju också beslutsunderlaget att den är finansierad framåt. Det är väl lite svaren då på de frågor du har ställt, Åsa. Tack för detta, Ronny. Då går ordet till Åsa Holmén. Varsågod. Tack för det, ordförande, och alla som lyssnar på den här debatten. Jag ställde den här frågan för att belysa lite av det som är en viss problematik i vår kommun. Att vi följer inte med ärendet hela vägen. Vi gör lösryckta delar av olika ärende, och sen kommer vi på i efterhand långt. Kan det ta ibland också tidsmässigt. Men det här ärendet handlar ju om den dagliga verksamheten på Storgatan, ordförande. Det handlar om personer som är funktionsnedsatta och som inte arbetar eller är i studier. Och det som då historiskt har inträffat är ju att kommunstyrelsen beslutade att BFAB skulle införskaffa Europakrysset 2019. Och i det beslutet så framlades en kalkyl där även då aktiva skulle vara delaktiga tillsammans med vuxenutbildningen. Och 2020 på vårkanten så fanns det ett beslut framme, ordförande, för politiken om att även Gnistan, den dagliga verksamheten, skulle göra flytten från Storgatan till Europakrysset.
Och det är ju i det läget när man samtidigt ordförande sätter 5 miljoner i en ombyggnad av Aktiva. Det är ju i det hänseendet jag ställer mig frågan, hur har den här risk- och konsekvensanalysen sett ut när vi flyttar verksamhet? Vi köper en ny fastighet. Vuxenutbildningen finns i fastigheten. Aktiva ska också finnas där och därtill verksamheten Gnistan. Hur den här risk- och konsekvensanalysen i det läget ser ut. Nu pratar vi ju hösten 2021. Det är ju 1,5 år senare. Kommer Gnistan och kommunstyrelsen och arbetsmarknadsenheten fram till att en flytt kan inte ske? Och det är klart att vi måste då inse att vi har ett oerhört bristfälligt underlag på vägen dit. Det här skulle ju hindrats redan 2020. Man införskaffar en fastighet. Man tänker sig att Aktiva och Gnistan ska vara inne i den verksamheten eftersom vi har väldigt stora lokaler på Europakrysset. Det gäller ju att fylla våra lokaler. Och då hittades den här lösningen med Aktiva. Så frågeställningen kvarstår. När vi flyttar verksamhet så är väl ändå tanken, Ronny Sandberg, att vi gör ett gediget arbete innan. Och vi måste kanske lära oss vår lilla läxa, att vi får det i skriftligt dokument och inte enbart pratar med den ena enskilda tjänstemannen. Uppenbarligen har ju det inte varit rätt väg i detta läget. Vi tappar tid i detta och vi skapar oro bland de brukarna som nu i 11:e timmen slår liksom vakt och säger att det är ju inte acceptabelt att göra den här flytten. Det är en riskfylld väg till Europakrysset, säger brukarna. Det är oro kring arbetsmiljö. Det är stor oro på boendet. Så återigen, när vi flyttar verksamhet så ska ju den här risk- och konsekvensanalysen vara med. Så att vi arbetar i rätt väg i vår kommun. Vi drar på oss onödigt arbete genom att ställa i ordning en ny fastighet som vi då har införskaffat till ett ändamål som vi då inte har tagit reda på i en brukardialog. Om de verkligen kan flytta till Gitegatan, Lyftkranen, Europakrysset. Och nu kvarstår ju ledig kapacitet på krysset. Det kvarstår också att vi har en storgata. Men det är klart att vi måste se till de enskilda. Det jag då vill påpeka är att tidsmässigt så skulle vi gjort det här i ett mycket tidigare skede, den konsekvensanalysen och den brukardialogen med de enskilda. Så hade vi kunnat se över det här långt tidigare, redan 2020, helt enkelt. Tack för ordet, ordförande. Tack för detta, Åsa. Ingen annan talare anmäld. Kan vi med detta anse debatten för avslutad? Ja. Vad händer, Åsa? Vill du prata igen, ja? Ja, jag misstänkte. Varsågod.
Tack för det, ordförande. Jag tänkte kanske att Ronny skulle gå upp och bemöta det som jag framförde. Det behöver ju tydliggöras eventuella hyreskompensationer framöver. Det kan ju vara så att vi klarar budgeten. Det var ju i kommunstyrelsen var det ju tydligt att det skulle tas inom ram. Men vi sa där inte vilket år det skulle tas inom. Men det verkar ju som att kommunstyrelsen hanterar detta rent kostnadsmässigt. Att vi står med Storgatan och sen att vi har Europakrysset. Aktivas verksamhet som vi får betala då hyra för. Och sen har vi ju vuxenutbildningen, men den betalar ju då bildningsförvaltningen. Om nu den här flytten är stoppad så är det klokt, ordförande, att vi även uppdaterar vår hemsida. Det står nämligen när man går in och tittar, när jag går in och tittar på Gnistan och dess verksamhet, att den ska flyttas i vecka 43, vecka 44. Och nu har vi passerat den tidsaspekten. Och vi har ju också dragit tillbaka i kommunstyrelsen den här flytten. Tack för ordet. Tack för det, Åsa. Replik, varsågod Ronny. Jan Hennis, du kan inte delta i detta. Nej, jag bara ser att det är en personlig fråga, det är fråga mellan Ronny och Åsa. Bra. Tack så mycket för ordförande, fullmäktigeledamöter och åhörare. Risk- och konsekvensanalys, det gjordes ju en sådan. När den dagliga verksamheten flyttades från socialförvaltningen till egentligen kommunstyrelseförvaltningen. Så det är gjort en sådan, den ligger ju betydligt längre tillbaka. Men det har gjorts en sådan. Sen kan man ju säga att om man har sen gjort en analys när det är liksom flytt till krysset och sådan. Det är jag mer tveksam till faktiskt och sådant att det blir. Sen är det ju så att krysset köptes ju inte för att Gnistan skulle flytta dit där. Krysset köptes ju för att Komvux i hyrda lokaler ville stanna där. Vi hade egentligen en gammal tanke med att flyttas till Folkets hus. Komvux fick vara kvar på krysset. Vi gjorde anpassningar i lokaler och allt sådant där det passade bättre för dem och sa nej, vi vill vara kvar där. I det läget så sa vi nej, men okej. Det var ju då det lyftes att köpa hela krysset. Då var det ju ytterligare utrymme. Och det var ju lite i det, vad gör vi av det här? Där aktiva kom att nej, vi skulle behöva lämna nuvarande lokaler. Man hade vissa lokalproblem i arbetsmiljö och sådant. Där man sa att det här är, behöver göra sig åtgärder och då tycker man liksom att flytta och sådant. Så får man göra någonting åt nuvarande lokaler efteråt. Så att Gnistan, givetvis har man ju anpassat krysset i viss mån för Gnistans verksamhet också. Så det är ju en del i ombyggnaden. Men de stora ytorna är ju inte på grund av Gnistan. Det är ju för Aktivas övriga verksamhet och Komvux och sina lokaler. Och sen är det lite hur man har byggt nu för att man ska kunna samverka sinsemellan på ett helt, betydligt bättre sätt. Det innebär att budgeten för detta ligger ju på aktiva och sådant. Sen kan man säga, ligger man kvar i Gnistans nuvarande lokaler så får vi ju en tillkommande hyra för den. De lokalerna eftersom man inte kan lämna dem. Men det säger man från förvaltningens sida, vi hanterar det inom ram. Tack för det, Ronny. Åsa Holmén, varsågod. Ja, och det finns ju en hyreskostnad och på Gnistan och det är klart att vi måste ta den kostnaden. 240 000 på ett år och 20 000 därtill för förrådet. Så att det behöver ju hanteras och
på något vis tydliggöras framöver. Och det verkar ju så att vi inte har sagt upp någon lokal. Även om beslut om att flytta Gnistan kom redan 2020, så har ju det uppenbarligen varit så att man har avvaktat att säga upp något privat avtal här med Gnistan och Storgatan. Nej, det var inte så att enbart Gnistan vi köpte hela det här Europakrysset när det var till salu för att Gnistan skulle vara där. Utan det var Aktiva med sina 1700 kvadratmeter som skulle inrymmas. Men det kvarstår det beslutet vi tog i kommunstyrelsen i april 2020. Att Gnistan skulle flytta dit och en ombyggnad på 5 miljoner skulle ske. Det var beslutsärendet i kommunstyrelsen, och nu 2021 har man uppenbarligen pratat med brukarna, och nu är vägen till Gitegatan 9, lyftkranen 3, riskfylld. Uppenbart trafiksvårigheter och färdtjänståkandet som skulle kosta mycket mer för den enskilde. Nu har detta uppdagats av de styrande, och nu måste vi då stoppa detta ärendet. Som kunde hindrats om det hade gjorts en konsekvensanalys av flytten från Storgatan. För det är inte skett. Och det står i själva ärendet till kommunstyrelsen också, som vi hade i förra veckan. Det har inte skett någon risk- och konsekvensanalys kring flytten från Storgatan till Gitegatan, Europakrysset. Det är fakta och det är tydligt. Men vi gör detta för att då inte försvåra för brukarna utan underlätta. Men det kunde vi gjort på vårkanten 2020. Tack ordförande. Och tack. Nu skulle jag vilja ha en liten paus. Det var lite så. Vi börjar närma oss. Tack för detta, Åsa. Kan vi med detta anse denna debatten för avslutad? Ja. Svarade jag. Vi har ytterligare en fråga att hantera, men jag tänkte precis som Åsa att jag behöver en bensträckare. Så jag anser att vi kan aktionera oss för en liten kvart. En liten kvart. Åh! Oh! Jag behöver inte yrken. Jag är beroende av. Ja, fast förra gången när du såg, då såg du ju samma sak som var på skärmen. Ja. Men då kom inte... Då kom inte själva... Alltså då kunde man inte se den sidan. Thank you.
Thank you.
Nu är jag igång. Tack så mycket. Så. Då har vi nästa ärende, och det är ju också en fråga ställd från Åsa Holmén, Liberalerna, till kommunstyrelsens ordförande Ronny Sandberg. Varsågod, Ronny. Tack så mycket, fru ordförande, fullmäktigeledamöter, ersättare och åhörare. Jag har lite frågor kring översiktsplan och egentligen en tanke att de pengar som har blivit över på det arbetet skulle kunna användas till en fördjupad översiktsplan för Björnås. Här är några frågor kring detta. Den fördjupade översiktsplanen på område Björnås, till vilken ekonomisk beräkning? Och vad är skälen till att det finns medel över gällande översiktsplanarbetet? Man kan säga första frågan liksom kring den fördjupade översiktsplanen, så har vi nog så har samhällsbyggnadskontoret fått in en offert från Metria på cirka 900 000 för att de skulle jobba igenom det här med en fördjupad översiktsplan. När det gäller budgeten för den stora översiktsplanen, så tog den höjd för att det skulle genomföras ett antal utredningar och sådant i det arbetet. Där har en del inte behövt göras. Man har ansett att de behöver inte göras för översiktsplanarbetet. De behöver kanske komma till senare när man går vidare med detaljplanarbete och sådant. Jag tror också att några har blivit lite billigare av de undersökningar och utredningar som har gjorts eller köpts in av externa parter. Så det är sammantaget, om jag är rätt informerad, gör att det är ett överskott på översiktsplankontot på cirka 800 000. Och det är lite det vi funderade på, att skulle man inte kunna använda den potten lite för den här fördjupade översiktsplanen. Så det är skälet till att vi lät ärendet om översiktsplanen utgå ifrån kommunstyrelsen. Tanken är att vi ska försöka ha upp det på januarimötet istället, så att vi hanterar översiktsplanen där. Tack för detta, Ronny. Då går ordet vidare till Åsa Holmén. Varsågod. Tack för det, ordförande, och alla som lyssnar på debatten här i fullmäktige. Det här ärendet hade vi att hantera i förra veckan, kommunstyrelsen, då vi fick ett ganska sent besked, och jag fick det då genom vårt oppositionsråd, att översiktsplanen inte skulle antas av kommunstyrelsen, utan det överskjutna pengarna, resurserna, skulle då läggas på en fördjupad översiktsplan gällande Björnås. Samma område som man diskuterade i översiktsplanen 2012, och var politiskt överens i styrgruppen som hade hand om översiktsplanen 2012 eller 2012. Och senare så antogs den i oktober i fullmäktige samma år, att ta fram en fördjupad översiktsplan för Björnås. Nu, ordförande, 2021, finns det pengar över. Rätt många år senare går det nu att prioritera med 800 000, eller om det var 900 000, en fördjupad översiktsplan, innan pengarna brinner inne. Så arbetar politiken i årsstopp. Man skjuter saker och ting framför sig. Den fördjupade översiktsplanen som vi var politiskt överens om hanterades inte för 10 år sedan och ska hanteras nu i 11:e timmen, för att det finns pengar över i översiktsplanearbetet. Alla utredningar är inte gjorda, alla undersökningar är inte gjorda. Vi vet inte riktigt varför inte de är gjorda, utan det är i den översiktsplanen som
faktiskt gick igenom ett arbetsutskott först innan de politiken, de styrande, kom på att det var dags att dra handbromsen. Så var det oerhört många utredningar som skulle vidtas. Och det skulle byggas på väldigt mycket åkermark i den översiktsplanen. Så jag antar att det finns behov av medel för översiktsplanarbetet. Men arbetet hanns inte riktigt med. Och då såg man den här öppningen istället. Det kunde varit så att tjänstemannaresurser hade lagts på den översiktsplanen som vi skulle anta i förra veckan. Och den fördjupade översiktsplanen från 2012 kunde antagits långt tidigare. Uppenbarligen har man inte prioriterat det för 10 år sedan, och det ska prioriteras nu genom en konsult som ska ta fram den här fördjupade översiktsplanen. Vet inte om pengarna kommer räcka till, men det är antagligen en bra start. Och översiktsplanen får vänta ytterligare. Vi har ingen aktuell översiktsplan. Vi har arbetat med den under hela mandatperioden och vi skjuter på den precis innan vi ska ta den i kommunstyrelsen. Så hanteras det, och vi får laga efter detta i oppositionen. Det är bara att beklaga arbetssättet, och om 9 månader, snart 10, är det val och vi hoppas på ett annat politiskt styre. Tack, ordförande. Tack för detta, Ursa. Ingen mer talar än med. Kan vi anse debatten för avslutad? Svaret är ja. Då går vi till nästa ärende, ärende nummer 11, och det är att anta sammanträdesplanen för 2022. Ingen talar anmäl. Vi har ett yrkande, och det är kommunstyrelsen som föreslår att fullmäktige ska anta den föreslagna planen. Och då frågar jag fullmäktige, kan fullmäktige bifalla planen? Ja. Svarade jag. Tack. Svarade jag. Då är vi på ärende nummer 12, och det gäller markförsäljningen del av fastighet Broby 57:1 till Katena Broby. Ronny Sandberg, vi har ordet. Varsågod, Ronny. Tack så mycket för ordförande, fullmäktigeledamöter, åhörare och ersättare. Ja, man kan säga att vi har ju diskuterat denna frågan, etableringen, för inte så där jättelänge sedan. Då det var egentligen bara åkermark där. Katena byggde och C-Frigo hyr in sig i lokalerna. Man invigde väl lokalerna tidigare i år. Det går bra för verksamheten. De känner att de behöver utöka. Och därav denna affären där man vill köpa till ytterligare en bit mark. Där Katena är den som bygger och förvaltar lokalerna, och sen C-Frigo som höjer in sig. Ja, jag kan säga att det är ett etablerat företag, även om de inte har varit här så länge. Vi försöker alltid prioritera dem, att hjälpa dem om vi har möjligheter. Och här är ju en möjlighet att ge dem en chans att utöka sin verksamhet. Man flaggar upp att det handlar om ett 20-tal arbetstillfälle. Man räknar med att man ska kunna vara färdig kvartal 4 nästa år. Så det är en rätt så snabb process och sådant i detta. Så att jag tycker det är positivt, och jag yrkar bifall till kommunstyrelsens förslag. Tack för detta, Ronny. Då går ordet till Roger Nilsson. Varsågod. Ja, tack för det, ordförande. Ett till synes enkelt ärende, som Ronny säger. Och det borde det ju vara. Vi behöver företag i kommunen. Vi behöver arbetstillfällen på alla sätt och vis. Och det är alltid positivt när företag som är i kommunen går bra och vill utöka nya arbetstillfällen. Problematiken här ligger i beslutsunderlaget.
Vi har länge påpekat att vi har för dåliga köpavtal. Och den frågan är väckt. Vi har delvis pratat om det ett antal gånger. Jan Hennings har väckt det. Nu kommer det upp på KSAU i nästa vecka. Tyvärr är inte underlaget som är där speciellt bra. Utan det finns betydligt mer att önska utav det. Men det är inte det som vi ska prata om idag. Utan det är ju det här underlaget. Och då är det som så att i detta underlaget står det på ett antal ställen att tillträdesdagen är när kommunstyrelsens möte har vunnit laga kraft. Och det är ju inte i kommunstyrelsen vi tar beslutet, utan det är ju här i fullmäktige. Så det borde givetvis stå fullmäktige. Kommunfullmäktige, inte kommunstyrelsen. Sen om vi tittar på paragraf 4 så står det här, och nu kommer jag läsa ordagrant så det blir lite så. Fastigheten ska styckas av från stamfastigheten. Kommunen förbinder sig att ansöka om avstyckning i enlighet med detta avtal. Detta avtal får läggas till grund för beslut vid lantmäteriförrättning. Köparen förbinder sig att bekosta fastighetsbildningen enligt ovan. Om fastighetsbildningen ej går att genomföra ska köpet hävas och äganderätten ska återgå till säljaren. Erlagd köpeskilling enligt paragraf 2 ska då omgående återbetalas till köparen. Någon ersättning för räntekostnader utgår ej. Varken säljare eller köpare har i sådant fall rätt att framställa krav om gottgörelse eller skadestånd i någon form gentemot den andra parten. Köparen är inte skyldig att återställa fastigheten på grund av eventuella undersökningar, exploateringsåtgärder, byggnation eller andra arbeten av vass och slagmå som utförs på fastigheten efter dagen för undertecknande av detta avtal. Det innebär att precis som Ronny sa så ska det här gå snabbt. Q4 2022 är det ju tänkt att de tar fastigheten i besittning och inleder verksamhet. Det gör att de kommer garanterat påbörja verksamhet för att ställa i ordning marken för att kunna bygga innan förrättningen är klar. Så det innebär om lantmäteriet, och det är en myndighet, skulle hitta något som gör att det inte går att stycka av på det viset som man vill. På grund av markläggningar, el eller vad det nu kan vara som man kanske inte har koll på. Det vet vi ju själva. Vi skulle ju bygga gymnastikföreningen vid idrottshallen, men där visade sig ligga lite fjärrvärme så det var inte så lätt. Så det är klart att saker kan hända. Men då är det vi i kommunen som får betala för återställning av marken. Inte Katena, inte köparen, utan det är vi som står för det. Och det kanske vi är beredda på att ta, jag vet inte. Jag kan tycka det är lustigt. Och så behöver man inte ha det i ett avtal, utan det kan vara Katena som får ta den kostnaden. Inte vi som kommun. Sen vad det gäller firmatecknare så står det då bara ett namn. Det borde vara fler namn eftersom det här är en Åstorps kommun. Det är kommunfullmäktige som fattar beslutet. Så här finns lite frågetecken kring detta. Och vi har ju ofta blivit beskyllda för att bromsa med att yrka återremiss eller dylikt i såna här ärende. När underlagen tyvärr inte håller kvalitet. Och nu skulle man kunna tro att vi tvingas göra det igen. Men vi väljer att lägga ändringsyrkande här. Så att vi nu rättar till detta. För det är ju givetvis så att vi måste vara noggranna vid såna här. Och det är nog viktigt att vi skriver rätt i avtalen. Så vi har ett ändringsyrkande att i paragraf 2, 3 och 10 som är lite beroende om det här tillträdesdagen. Där ska det stå när kommunfullmäktige har vunnit laga kraft. Vi har ett ändringsyrkande i paragraf 4
där vi då vill stryka inte i sista meningen. Köparen är inte skyldig. Där vill vi stryka ordet inte. Sen är det även firmatecknare där det borde finnas ytterligare ett namn då, eller vilka, det är ju flera olika det kan vara som får vara firmatecknare för kommunen. Så där borde vara ett namn till då. Och många kommuner skriver inte det exakta namnet, utan många kommuner har vilka som får vara firmatecknare i kommunen, att det är någon av dem som ska skriva under. Vi har ju valt att inte ha det så i vår. Så vi har de ändringsyrkande att lägga. Så jag lägger dem här med. Tack! Tack! Och detta rör Peter Lindberg, varsågod. Tack för ordet, fru ordförande. Ja, det är ju alltid lite så när namnet Catena kommer upp och det luktar torrhamn, och det gör det ju dock inte i detta fallet. Så att, och vi ser bara positivt på detta, och att företaget kan utvecklas och säkert skapa fler arbetstillfällen. Så Sverigedemokraterna yrkar bifall till kommunstyrelsens förslag till beslut. Tack för detta, Peter. Mikael Mortensson begär ordet. Varsågod. Tack så mycket, fru ordförande. Ja, jag tycker det är jättebra att det kommer fler jobb. Så jag vill också yrka bifall till kommunstyrelsens förslag. Tack för detta, Mikael. Roger Nielsen begär ordet. Varsågod, Roger. Ja, tack. Ja. För oss handlar det inte om Catena, torrhamn, Peter. Det är inte det handlar om. Men det här riskerar ju att bli överklagat, och så får vi göra om det ytterligare. Alltså, jag måste ju ändå vädja till... om vi nu har gjort fel så måste vi rätta. Vi kan inte hålla på med sånt här... Nu skulle jag vilja säga trams faktiskt, som vi hade när vi ville rätta budget, eller inte årsredovisningen, där vi hade fel år. Då ville man inte från Socialdemokraterna ändra så att vi skulle ha rätt text där. Och det, om det var för att det kom från oss eller vad det var, det kan jag inte svara på. Men vi får ju ändå göra rätt saker här. Så att det är ju, det kan ju inte stå en sak när det är något annat. Jag får ändå vädja med ödmjukhet. Tack så mycket, Roger. Ronny Sandberg, varsågod. Tack så mycket, för ordförande, fullmäktigeledamöter och åhörare. Ja, den här biten att det står KOS och inte KOF, det är ju i grunden att det här skrevs fram som ett kommunstyrelseärende. Men eftersom beloppets försäljningssumman är 2,9 miljoner och vi har haft en prövning en gång tidigare att en principiell fråga, när det översteg 2,5 miljoner, så var det att betrakta som principiell. Och då var det fullmäktige som skulle göra det. Så i den delen är det klart att vi måste justera avtalet så att det är KF istället för kommunstyrelsens beslut som ska vinna laga kraft. När det gäller vem som undertecknar, ja, det är klart Jörgens namn är skrivet där. Man kan ju också säga att det är ett antal linjer. Det är två i förening som skriver avtalet, så det innebär givetvis att det är två i förening som undertecknar detta. Det får ju vara lite vem som är disponibel att kunna teckna avtalet och sådant, om det är kommunchef, ekonomichef eller någon annan som kan hantera detta. Så vi hanterar det. Den andra punkten är jag lite mer osäker på. Då tror jag vi bör förändra villkor och sådant i ett avtal. Där är jag lite mer orolig att då är det en ny förhandling, det ska en ny runda och någonting sådant. Så där yrkar jag egentligen avslag på det förslag. Men de andra två, att det är två i förening, att vi ändrar kommunstyrelse till kommunfullmäktige. Tack för detta, Ronny. Roger Nielsen, varsågod. Tack för det, ordförande.
ledamöter och höra. Ja, jag är medveten att det är mer streck. Jag sa också det, men man kan också göra underlagen lite bättre, att det står vilka som får tecknas, så vet man det oavsett hur många streck där är eller så här. Det är ju det som handlar om kvalitet och professionalism och lite sånt här. Vi måste ju bli bättre på de här sakerna. Det är ju det vi vill, och det är därför vi tillsammans med Jan Henrik, ska jag säga då, har drivit det här med köpekontrakt, med underlag som ska vara framme och allt det, för att vi inte ska framstå för dålig dag. Och sen hur mycket ni har diskuterat, jag är väl medveten om det, att ni har kanske målat in ert hörn, det kan inte jag svara på. Vi har ju framfört det här innan, och det har tagit alldeles för många månader. Hade det här varit framme, så hade det här varit klart att vi hade tyckt annorlunda med köpekontrakt. Att det inte vi som kommun som ska stå för de kostnader och ta de riskerna. Det får företaget göra om de har så bråttom. Men nu står vi som kommun. Det är vi som får lägga ut pengar här. Och jag kan inte tycka, Ronny så här, gjorde på kommunstyrelsen i förra veckan, vi kan inte gråta över spilld mjölk när vi har gjort ett misstag. Men vi måste ju få jävlarna inte hälla ut mjölken. Vi kan väl ändå tänka oss för och vara förutseende. Vi måste ju inte alltid vara reaktiva. Vi kan vara proaktiva och faktiskt tänka efter före. Och faktiskt inte spilla med vilje eller så här. Och ta på oss kostnader i kommunen. Det är faktiskt invånarna som betalar skatt för att vi ska vara rädda och göra det bästa för invånarna, inte hela ute. Tack. Tack så mycket, Roger. Peter Lindberg, varsågod. Tack för ordförande. Jag ville bara göra klart för Roger att det var ingen hänvisning till hans anförande med Katena, utan det är mer på vårt eget åtagande att inför valet 2018 att vi lovar våra väljare att vi ska göra allt för att det inte ska bli en torrhamn i kommunen. Tack. Tack för detta, Peter. Åsa Hulmén, varsågod. Tack för det, ordförande. Yrkar bifall till de ändringsyrkanden som Roger Nielsen har lagt här för Moderaternas räkning. Värdefullt att de landar i fullmäktige. Sen hade jag ju önskat utifrån mitt liberala perspektiv att vi hade gemensamt kunnat lägga ändringsyrkande i kommunstyrelsen. Jag tycker att de hör hemma där i första skedet. Jag hade tillfället att vara med i arbetsutskottet, ställde en del frågor kring firmatecknare, fastighetsregleringen och allt detta skulle då regleras. Det behövdes inte skrivas in i något avtal. Och därav när jag märkte av att det var ingenting som fanns någon tanke på att förändra något köpeavtal i det hänseendet som jag framförde, så yrkar jag i det läget avslag på det köpeavtalet. Och då gjorde jag således även i kommunstyrelsen. Men jag välkomnar ändringsyrkanden att vi kan stå enade i detta att ha korrekta avtal och att vi trycker på här för att få fram det. Och det är ju väsentligt då att det har kommit fram till arbetsutskottet här på onsdagen, där vi då kan lägga fler yrkande på den punkten så vi får korrekta avtal framöver. Inför arbetsutskottet så hade jag kontakt med Jordet Norbeck som är moderat och som kan det här med köpavtal väldigt mycket. Det är inte något område som jag är särskilt duktig i, och därför måste vi ta hjälp av varandra inom alliansen. Så tackar för den hjälpen och den kunskapen i det läget. Dock så lyckades jag inte i arbetsutskott och kommunstyrelsen. Vi får se vad vi landar in här i fullmäktige. Det som då också gör mig bekymrad är situationen som har uppstått i Bjus kommun kring
att där finns ju ett större område som en privat fastighetsägare har sålt till Catena. Och det ligger intill, close intill vårt södra industriområde. Och då säger Bjus kommun och dess ordförande i kommunstyrelsen att det är ju glädjande att vi gör detaljplaner i Åstorp. Och vi gör vägar och infrastruktur så att man på det viset då kan nyttja detta för Catenas räkning. Det ska bli ett stort logistikcentrum i Bjus kommun intill södra industriområdet i Åstorp. Och Sverigedemokraternas ordförande i kommunstyrelsen välkomnar då beslutet härifrån Åstorp att vi gör detaljplaner, vi gör infrastruktur så att Catena på det sättet kan etablera sig i både Bjuv och Åstorp och skapa de här logistikcentrum som Ängelholms kommun säger nej till, men Åstorp säger ja till. Tack så mycket. Tack för detta, Åsa. Är det en replik för detta, Ronja? Eftersom du... Ja. Ja, tack. Tack, ordförande. Vad har affären i Bjuv med detta ärende att göra, även om det råkar vara samma företag? Någonstans kan vi väl hålla oss till en fråga i taget, och Bjuvs frågor får väl de sköta i sitt fullmäktige. Ja. Tack, Ronny. Hans Sundström, varsågod. Tack, ordförande. Vill bara yrka på de ändringsförslag som Roger har fram yrkat på, att vi yrkar på att de ska bifallas. Så ja. Ja, tappar orden. Tack för detta, Hans. Så. Åsa Holmén, varsågod. Klart det har i vårt fullmäktige att göra, och ordförande klubbade inte av mig när jag lyfte den delen som tangerar till vårt industriområde och som hanterar då Catena och logistik. Det är inte så länge sedan som familjen Helsingborg pratade bort det här med Torrhamn. Det fanns ju med vid översiktsplan. Familjen Helsingborg drev ju detta kring Torrhamn. Och i början när vi satte oss med översiktsplanarbetet, ordförande, då fanns det en skrivning mer om Torrhamnen. Det är klart att vi bevakar detta. Det är klart att vi som ett liberalt parti, precis som ett flertal partier i Ängelholms kommun, vill förhindra allt för mycket logistik. Sen inser vi också att arbetstillfällen är viktiga för Catena, som vi nu ska ha ett avtal kring, eftersom det handlar om Catena. Ja, just det, ja. Området. Arbetstillfällen och utveckling kring den delen. Men det finns ju faktiskt möjlighet att vara observant och vända, och det gjorde man i Ängelholms kommun och hindrade logistiken där. Tack så mycket, ordförande. Ja. Jag kan säga att jag satt och skrev, så jag hörde inte allt vad jag sa där, men det var ju sant. Det var ju inte bara om detta ärende vi behandlar just nu. Men nej, du har begärt ordet. Varsågod. Tack för ordförande, ledamöter och ersättare och åhörare. Jag vill hålla mig kort och jag vill yrka bifall till Ronny Sandbergs yrkande där han biföll de två ändringsförslagen. Om man kan göra det komplicerat. Och sen dessutom så håller jag med Roger av att vi bör bli duktigare framåt på när det gäller sådana här ärenden. Men bifall till Ronnys bifall. Tack för detta, men nej. Det var inte alls för att krångla det vidare, men jag förstod.
Så, ingen mer talar anmäld. Är fullmäktige redo att gå till beslut? Ja. Svaret är ja. Jag vill bara se, det var för jag skulle se dina ändringsyrkande röver, hur du formerar dig. Ja. Jag ser här. Nu ska jag gärna låta den vara. Jag ska läsa upp vad vi har fått in. Vi har fått in bifall till kommunstyrelsens förslag från Ronny Sandberg med bifallsyrkande från Peter Lindberg och Mikael Mortensson. Sen har vi fått in tre ändringsyrkande från Roger Nielsen. Där står det första på ändra micken här så vi får det med alla. Det första yrkande är att paragraf 2, 3 och 10 ska ha lydelsen när kommunfullmäktiges beslut har vunnit laga kraft. I paragraf 4 ska ordet inte strykas i sista meningen. Ytterligare en firmatecknare ska undertecka handlingen. Sen har vi fått in ett bifallsyrkande från Åsa Holmén och Liberalerna som bifaller Roger Nielsens och Moderaternas tre ändringsyrkande. Hans Sundström och Kristdemokraterna bifaller Rogers samtliga tre ändringsyrkande. Sen har vi fått ett bifallsyrkande från Ronny Sandberg. Och Ronny han bifaller ändringsyrkande 1 och 2. Nej, det var 1 och 3. Det tredje är i och för sig, det är ju, där är ju dörren egentligen öppen. Vi har sagt att det ska vara Jörgen. Det är givetvis två i förening, men jag kan yrka bifall till det ändringsyrkandet. Om det gör saken tydligare. Det var 1 och 3 du biföll. Ja. Ettan och trean. Så. Och sen har vi fått in från Menai Nocik som yrkar bifall till tryck på mig. Ronnys bifallsyrkande på ändringsyrkande nummer 1 och 3. Ja. Är det mig rätt uppfattat så länge? Jag håller ju på här och läser upp de yrkande jag har fått in. Är vi där fortfarande? Ja. Och det är de yrkande som jag har fått in. Är det mig rätt uppfattat? Är det mig rätt uppfattat? Ja, jag ska korrigera det. Alltså, det står ju inte kommunstyrelsen i paragraf 2. Det står tillträdesdag. Och det är den som vi är fel. För den står ju i paragraf 3 och 10 och där är det ju när kommunstyrelsen har vunnit laga kraft och tillträdesdagen blir ju då fel va, men ändrar man i 3 och 10 så blir ju 2 automatiskt rätt va, men jag vill bara vara tydlig när jag gör mitt yrkande att även där blir ju fel i 2. Just det, ja. Det var den som Ronny han biföll och även Menai han bifaller den också, ja. Har Peter Lindberg också en åsikt angående yrkande som jag försöker redogöra här? Nej då. Det var bara det att om det inte var för sent så skulle vi också instämma i yrkande 1 och 3 då. Ja, det var för sent. Jag hade klubbat. Ja, det är bra. Så med detta var det mig rätt ofan och fått med alla yrkande. Ja. Det var bra. Då ska vi se. Ja. Jag tänker föreslå följande propositionsordning. Jag tänker pröva Ronny Sandbergs bifallsyrkande kommunstyrelsens förslag emot Roger Nielsens. Nej, vänta lite. Ett ögonblick. Jag ska bara ha det här så det blir snyggt och ordentligt. Okej. Ja, Linda hon är duktig, hon har talat.
Jag kommer att föreslå följande propositionsordning. Rågers samtliga tre yrkande kommer att pröva dem alla tre var för sig. Och därefter så kommer vi att pröva Ronny Sandbergs bifallsyrkande. Kan vi jobba enligt detta? Svaret är ja. Kan jag få läsa dina yrkande? För du har ju skrivit upp dem. Så. Är ni med på noterna allihopa? Ja, jag tycker det känns fel. Ja. Då måste vi gå med på deras sen. Alltså ursprungs. Alltså hur kommer du med ändringsyrkande och vad blir sen efter det? Om du får bifall. På mina två. Ja. Eller tre. Eller två. Eller bara en. Du får två. Så kommer detta yrkande att vara med. Eller har jag fel? Nej, men visst är det rätt så. Får du bifall till ditt ändringsyrkande? Nej, jag ska väl... Men ett ögonblick. Vi ska väl in och... Alltså att om ändringsyrkandet bifölls så blir det ju att man prövar KS förslag med de justeringar som är beslutade här och nu. Liksom. Så att då är det ju ett justerat förslag därmed som man prövar. Så att det blir inte ett bifall till KS förslag utan ett bifall till bifall eller avslag till KS förslag med de eventuella bifallna justeringar. Alltså att det är så man får pröva det liksom. Så uppfattar inte jag henne. Nej, men det är ju så man får pröva. Alltså att det är därför man prövar dem först, de tre. Nu har vi ju en lärdom här. Nu ska jag bara fråga så här. Om man nu går hän och bifaller kommunstyrelsens förslag först och därefter pröva ändringsyrkande. Då ändrar du på fattat beslut därefter. Ja. Därför det måste vi göra detta först. Alltså, du ställer ju inte ändrings... Jag vill pröva dina samtliga tre ändringsyrkande först. Bifall och avslag till dina ändringsyrkande och därefter prövar jag kommunstyrelsens förslag. Och så spelar vi lite musik här. Var det nu än va? Det är totala sammanfattat och då det är bifallet. Då har vi inte med, vi kommer inte ha med tredje ändringsyrkande, vi kommer inte finnas med. Jag tror att vi kommer inte vara med. Ja, så då blir det ju liksom att när man prövar det sista kommunstyrelsens förslag, då är det med de tidigare bifallna ändringsyrkandena som man prövade. Liksom att, kan vi godkänna kommunstyrelsens förslag med de ändringsyrkandena som har bifallits? Ja. Så hög sannolikhet så får ni bifall till två ändringsyrkanden och inte det tredje. Så för att rätta till det hela så vill jag säga. Jag kommer att föreslå följande propositionsordning. Först kommer jag att pröva Roger Nilsens samtliga tre ändringsyrkande var för sig. Och därefter kommer jag att pröva Ronny Sandbergs bifallsyrkande till kommunstyrelsens förslag. Med eventuellt bifalls på ändringsyrkande. Men nej. Nu är det bra att vi har många experter här inne som kan rätta ut detta. Men jag är lite förbryllad. Vi hade ju tre yrkanden. Ja. Vad hände med SDs yrkanden som har bifallit till kommunstyrelsens förslag utan några ändringar? Vad slås det emot? Den är tillsammans. Jag har redan nämnt det. Förslag på bifall till kommunstyrelsens förslag. Vilket Mikael Mortensson och Peter Lindberg bifölls. De beföll Ronny Sandbergs yrkande. Så den är ju med. Jo, men du nämnde bara att du kommer ta först de tre ändringsyrkandena. Ja. Och sen när de är klara så kommer du ställa dig mot Ronny Sandbergs bifall till ändringsyrkanden, vilket det nu var. Men var försvinner SDs yrkande i det här voteringen och prövningen? Nu vill jag inte egentligen försvara, men jag känner att det kanske kan bli något som dyker upp senare. Vi ska göra rätt. Ja. Ja. Vi tar en kort aktionering.
Och så får vi reda ut det. Den är jag inte med på. Jag kan inte se vad det är du säger. Nu stänger jag bara av här. Ska vi se om fullmäktige är redo. Precis som jag känner att jag är redo. Nu har jag konsulterat med våra experter, våra jurister. Och jag kommer att föreslå följande återigen gång. Följande propositionsordning. Jag kommer att pröva samtliga tre ändringsyrkande som Roger han har lagt. Jag prövar dem var och en för sig. Därefter så kommer jag att ställa dem emot som ett nu blir det säkert bifall och då kommer jag att pröva dem emot Ronny Sandbergs yrkande att bifalla kommunstyrelsens förslag med eventuellt bifallsyrkande på ändringsyrkande. Kan vi göra så? Svaret ja. Vi kör sakta men säkert. Jag frågar fullmäktige. Är det fullmäktiges mening att bifalla Roger Nielsens första ändringsförslag som är att paragraf 3 och 10 ska ha lydelsen när kommunfullmäktiges beslut har vunnit laga kraft vilket även föranleder en ändring i paragraf 2 avseende tillträdesdagen? Ja. Ja. Är det fullmäktiges mening att avslå densamma? Nej. Jag finner att fullmäktige bifaller detta ändringsyrkande. Då frågar jag fullmäktige. Är det fullmäktiges mening att bifalla ändringsyrkande som Roger har lagt att i paragraf 4 ska ordet inte strykas i sista mening? Ja. Är det fullmäktiges mening att avslå densamma? Ja. Jag finner att fullmäktige avslår ändringsyrkande. Votering är begärd och ska verkställas.
Det som vill avslå ändringsyrkande svarar ja. Det som vill bifalla ändringsyrkande svarar nej. Den kommer alldeles strax. Då startar jag voteringen nu. Där står, rösta ja för att avslå ändringsyrkandet. Rösta ja för att bifalla. Rösta nej ska det vara. Rösta nej. Det du har skrivit fel. Det är jag som har skrivit fel. Rösta nej för att avslå. Där ska stå, rösta ja för att avslå ändringsyrkandet. Rösta nej för att bifalla det. Det var felskrivet. Vad gjorde du där till vetten igen? Nej, det får vara bara förtydligande. Det står ändå rätt i protokollet. Ja. Är det färdigt där igen? Det verkar så, ja. Ja, då har vi fått ett resultat. Och vad jag kan se här så har vi fått in 19 ja och 11 nej. Jag finner att fullmäktige avslår ändringsyrkandet. Kan du ändra? Ja. Ska vi se hur det blir på det vattlänget igen? Måste man inte rösta? Har vi missat en? 19, 19, 11, 30. Det var 19 plus 11, 30 stycken. Det är en som har missat. Det är inte jag. Det borde vara avstå på den då om man inte vill säga ja eller nej. Jag ska... Linna ska kolla. Gå in och kolla här. Det reflekterar jag inte över. Så ni det? 19 och 11 är det bara 30, ja. Och en som avstår. Det står inte det. Det står, ja, inte avstår. Det stämmer. Det är Rolf Lundqvist som inte har avgett sin röst. Rolf! Jag har ingen uppkoppling med sådant. Förröstning. Jag röstar ja. Ursäkta Rolf, vad sa du där? Kan du upprepa? Jag röstar ja. Men den registrerades inte. Så, vi sa tidigare också att kan man inte rösta via appen så kan man ju faktiskt höja sin röst och då lägger vi in det i maskinen, som sagt. Så att det har vi ju nämnt sedan tidigare och även på utbildningarna att det är liksom där finns backup-möjligheter till detta. Liksom. Att de här är inte överklagningsbart bara för att det inte går att fungera i appen, för att det är vad ni säger i salen som gäller. Och sen om appen inte fungerar så kan ni fortfarande prata. Det var likadant när man skulle anmäla sin närvaro om det inte gick direkt från början. Ja. Jag tycker att det rätta är att när vi kommer här till ändringsyrkan nummer 2 att vi kör om den. Är ni med? Vi kör om det från början. Nu vet vi redan att Rolf kan inte rösta via tangenterna. Så att, då får Rolf ropa ja eller nej. Så kan vi gå med på att vi gör det om så det blir korrekt. Och det blir korrekt skrivet också. Ja. Kan du trolla väck allt detta här? Så, då startar jag roteringen igen. Så de som ja. Önskar att avslå ändringsyrkandet röstar ja. Och de som önskar att bifalla ändringsyrkandet röstar nej.
Har du en här? Ja. Du ska klicka på den först. Det är det gamla. Mm. Så, nu kan du rösta. Har du klickat väck det gamla? Den gröna, röda. Eller den gröna. Så. Det funkar för alla. Och Rolf har röstat. Så. Då kan vi anse röstningen för avslutat. Du sydade alltihopa, ja? Ja, jag trycker på kassen så ska du komma ut. Du har tagit väck resultatet. Ja. Ja, du var lite snabb. Det var det. Ja, 20. Det var 20-11. Så vi har fått in 20 avslag och 11 bifall. Jag finner att fullmäktige avslår ändringsyrkandet. Så, då kan du ta fram den igen. En fråga. Ordningsfråga. Ordningsfråga. Mitt i omröstningen. Ja. Jag tror det faller under ordningsfråga att nu när vi ändå så har en som inte kan votera digitalt och som ska säga uttalare. Ja, låt mig avsluta. Så hade det varit bra om ni bekräftar att ni har hört honom. För han sa ju det flera gånger. Det kan vara schysst mot honom också att han vet att ni har uppfattat honom. Tack för detta. Påpekandet. Tack så mycket. Det tar vi till oss. Kan jag få läsa den igen? Tack. Då ska vi pröva det tredje ändringsyrkandet. Jag frågar fullmäktige. Är det fullmäktiges meningen att bifall, eller nej, nästa ändringsyrkande är ytterligare en firmatecknare ska underteckna handlingen. Är det fullmäktiges mening att bifalla ändringsyrkandet? Ja. Är det fullmäktiges mening att avslå detsamma? Nej. Jag finner att fullmäktige bifaller ändringsyrkandet. Och då frågar jag fullmäktige. Så tar vi det här. Är det fullmäktiges mening att bifalla Ronnys yrkande att bifalla kommunstyrelsens förslag med dessa två ändringsyrkande? Ja. Ja. Jag finner att fullmäktige bifaller kommunstyrelsens förslag. Votering är begär. Och ska verkställas. De som önskar att bifalla kommunstyrelsens förslag med dessa två ändringsyrkande svarar ja. De som önskar att avslå detsamma svarar nej. Ja. Tack Rolf. Jag har hört dig. Jag har slut på batteri nu efter allt det här tjafset. Så jag undrar om det går att yrka muntligt eftersom vi sitter i den här lokalen. Det ska kunna fungera att yrka muntligt. Den är inte framme än. Lung, lung. Jag har slut på batteri. Ja. Ja. Och jag ska bara säga, och då är det så precis som nu som vi står här, att ni som önskar att bifalla kommunstyrelsens förslag svarar ja. Ni som önskar att avslå detsamma svarar nej. Rolf och Tony Wiglander kan få lov att svara muntligt. Varsågod och rösta. Ja.
Ja. Tack så mycket, Rolf. Och vi har fått ett resultat. Ja. Vi har fått in 21 ja och vi har fått in 10 nej. Jag finner att fullmäktige bifaller kommunstyrelsens förslag. Med dessa två ändringsyrkande. Skriftlig reservation. Skriftlig reservation. Och Åsa, det var samma, ja. Då är vi med. Notera. Dessa nya arbetssätten ska bli bra. Det ska nog bli bra. Ska bara träna in det lite. Nästa fullmäktige har vi desto fler ärende. Det ser jag fram emot. Så. Då har vi nästa ärende och det är att vi har det är våra anmälningar och delgivningar. Vi har fått här i protokoll för inspektion och överförmyndarnämnden. Och sen så har vi även fått in granskning av kommunens arbete med Agenda 2030. Och då frågar jag fullmäktige, kan vi notera det så och lägga dem till handlingarna? Svaret är ja. Och då vill jag tacka för En intressant kväll, bra rapporter, intressanta sådana och tack för att ni bär över med att utrustningen och det digitala, det ska, det är alltid barnsjukdomar, vi kämpar för det, tack för att ni bär över med det, tack för ikväll, kör lugnt hemåt och med detta vill jag avsluta kvällens möte. Tack och hej. Hej med er.